direkt. Det kan jag inte göra innan den går igång. Går den live? Ja, nu händer det saker. Så, nu verkar det som det börjar snurra på här. Ja, där sitter vi. Nu är vi live. Nu är vi Nu är vi live. live. Fy fan. Nu igen. Vi sitter både hemma i våra egna soffor och vi sitter just nu på era tv-skärmar på YouTube. Absolut bäst. Alltså, du är glad över det, Bernt? Ja, det är det man kan vara glad över, kan jag tycka. Att vi är här. Och att det här är en livesändning som vi har väntat på att få göra i 50 år. Bara det. Och nu fick du till det där. Och det där hade du tänkt till, Bernt. Och det är ju så att ni nu som har varit riktigt på hugget och fattat vad vi har gjort klockan 6 på morgonen. Ni har ju fått se hemliga saker redan nu. Och ni som inte har tittat på våran YouTube-kanal nu klockan 6 i morse. Ni har ingen aning om vad ni har missat. För det är stort det ni missade. Ja, så mycket Jag hoppas det var bra. Fast du var så hybrisaktig. Ja, men det måste man vara. Om du hade fått stå på Gröna Lunds igen, och det var ju du, Marco, du var ju med mig där. Ja, och jag varit jätteirriterad på mig själv. Över att du inte har varit så hybris. Nej, för att jag sitter och säger ja. Jag behöver inte bekräfta fan allt du säger, så det tog jag till mig. Inte säga varenda gång Bernt sa någonting, så att jag var rädd att du inte hörde. Och det finns ju en sak som faktiskt är unik med den här videon från klockan 6 i morse. Och jag är nyfiken på hur länge den kommer att få vara uppe. För det finns naket med den. Hör och häpna. Ja, men det är ju inte naket, det är ju jättebuskar. Man ser ju ingenting. Nej, det är 70-talsbuskar. Det är ju nästan zoologisk trädgård där. Ja. Det är icke spännande. Knävecken för fan. Ja. Ja, så att det... och ni som inte vet vad vi pratar om, då... Ja. Ja, du ser, de är besvikna, Bernt, för du har inte dina 10 000 kronors hörlurar på dig idag. Nej, det här är 3 000. Men jag hör er jävligt bra med de här i. Ja. Ska vi börja med det tråkiga innan vi sätter igång sändningen? Att livesändningen kommer bara bli en halvtimme ungefär på grund av vissa omständigheter. Nej, det var inte därför. Vi skulle berätta det tråkiga är att Bernt fick inte fortsätta hos polisen som han har varit. Så han kan vara lite nere. Han fick veta det idag. Så kom han som en lite moloken Lassie till min butik och pratade av sig lite och sånt här. Så, men samtidigt som jag sa till Bernt, du var ju inte så här jätteförtjust i arbetstempot där heller. Så att det kanske var positivt, Bernt. Jag tyckte väldigt mycket om mina kollegor. Ja, kollegor är en annan sak. De kan du älska med, men arbetsuppgifterna kanske inte var så roliga. Och sen var det ju så här att polisens IT-avdelning, den avdelning som jag satt på, vi har ju fått pris också för hur duktiga vi var. Fick du pris? Nej, men avdelningen fick pris. Avdelningen fick pris. Och det kan jag tycka är jättefint. Och vi har ju faktiskt en del personer som vi känner som... vi kan inte hänga ut dem för det... Fan, det där med sekretess. Men i alla fall. Nej, det får du inte göra. Det som kan vara utav intresse, och jag tänkte att vi får se det här som en arbetssökarannons, nämligen jag bor ju i Stockholm och har under ganska stor del av min tid hållit på med support och liknande grejer inom IT. Och nu är det så att nu står jag till inte bara allmänhetens möjligheter utan även till de som eventuellt har någon form av vakans på en IT-avdelning på sitt jobb. Jag är tillgänglig bumselemang och har väl en 30 års erfarenhet av support. Men ta kontakt med mig. Jag finns ju på Facebook, jag finns på sociala medier. Utan bara hör av er om ni har ett kneg i Storstockholmsområdet. Jag är nyfiken på det mesta. Så, slut på reklamen för Bernt Månssons jobbsökaravdelning. Det positiva var väl att du gjorde reklam för Let Me Know-podden där. Så att alla som jobbar vet gott och väl vad Let Me Know-podden är på polisen. Jag berättade så sent som igår morse när vi introducerade oss för varandra. Så berättade jag det att vi gör 3 poddar i veckan på en bra vecka. Ja, och, det är bra. Ja. Men vi har inte Daniel med idag och han skulle vara med, så vi vet faktiskt inte vad Daniel är överhuvudtaget. Om han är ute och grillar eller om han jagar ryssar och lätter på sin tomt eller vad han gör. Fiskar. Tror du att han fiskar? Nej, jag vet inte.
Du sa diskar väl? Eller så kanske han älskar, det vet vi inte heller, har glömt bort det. Han kanske dyker upp under tiden här, så vi vet aldrig. Så att Men- så kan det vara. Jag är glad att vi drar det här nu. Fan, jag har ju väntat halvår. Jag har ju promotat det för er ett halvår. Ja. Ja, du har ju alldeles varit till det. Så vad är ämnet då? Då är det ju när Kiss chockade Sverige. Maj 1976. Ja. Finan. Det var Har ni väntat på det här? Är det så stort? Jag har fått höra utav vissa att det är inte så stort, det är inte så märkvärdigt. Jag Men det- teasade om det på teasern där, att det Jo, var men ju det- bara 500 tappra framför scen. Jo, men det är Ja. ett halvt sekel som har gått alltså. Ja. Det är ju helt galet. Men är det inte som så att de av oss som dels var födda och var så pass stora så att vi hade möjlighet att kunna gå, vi tyckte att det var fantastiskt. Men sen har vi ju de som var födda men som inte var tillräckligt gamla och fick gå för sina föräldrar. De har ju hört talas om den här konserten i decennier. Jag är en av dem. Ja, Ja, jag med. tänkte att Fick inte gå. Men du Och- fick ju inte heller gå, Bernt, men du smet. jag sa ingenting. Nej, det är samma sak som att smita. Dina föräldrar sa, nej Bernt, sån där musik ska du inte titta på. Men de tyckte att Beth, eller som det hette på den tiden, Bett, att det var en fin sång. I övrigt så Bettan förstod- var en fin sång. Bettan. I övrigt så Ja. förstod de sig inte på Kiss överhuvudtaget. Men den låten, den förstod de sig på. Nej, men det var väl inte så. Hur gamla var dina föräldrar när du upptäckte Kiss? Det var en bra fråga. Vi ska se här. Mamma var 31 år äldre än mig. Vad kan hon ha varit? 44, 45? Ja, okej, men då Det är, var, det är ingen ålder. då var ju mycket, för min mamma var runt närmare 30, var på väg mot 30. Ja, Så min det är stor skillnad på 30 och 45. Det är en jävla skillnad. Ja, för mina föräldrar var 36. Så det är skillnad. Hur är det med Johan då? Du var inte Jag född kan säga än. så här. Han var inte ens påtänkt. Jag var 1 år och 3 månader. Så att, Ja. Var du på Gröna Lund då? nej, men däremot så var det ju en spelning som vart mytomspunnen när jag så att säga började intressera mig för Kiss på 80-talet. Så fick man ju höra just om det här att de hade varit på Gröna Lund. Så första gången man var på Gröna Lund, ja, vad kan det ha varit, 82, 83, så var det liksom, här har Kiss spelat. Det var ju liksom lite overkligt. Så att det var ju en mytomspunnen spelning redan då. Även om man inte hade så mycket fakta och sådär, men man hade väl sett någon bild eller två. Så att nej, tyvärr, jag föddes nog lite för sent för att få vara närvarande. Tyvärr. Ja, var 1 år är väldigt för sent. Ja, det är upp här nu. Det känns som att jag hade nog inte haft så mycket utbyte av det. Ja, du kunde ha ju varit där och dreglat lite och skitit i Men- en blöja. Ja. Men det här är ju Precis. det här är precis som Petson skriver. Nämligen att de som fick det här att bli så otroligt mytomspunnet, det var ju faktiskt tidningen Poster. Ja. Eftersom de skrev så himla mycket kring de här konserterna. Sen kan man ju läsa Hans Sattviks böcker om man inte får nog av att läsa om det i Poster. Och alla andra ställen. Men sen kom det ju 8 mm filmer som liksom kunde visa för er alla hur häftigt det var. Och jag menar, ni som har sett våran video från klockan 6 i morse, ni vet hur häftigt det var. För ni fick se exakt hur det gick till då. Inklusive det misstaget som Gröna Lund, jag vet inte om de har rättat det här nu. För när jag pratade med deras presschef för några veckor sedan så sa jag det att ni har ett stort fel här på er hemsida om Kiss. Jaha, så vad är det? Ja, det är Gene Simmons. Han blåste eld fastän det blåste. Jaha, ja, det måste vi titta på, sa de. Tror du att hon kommer titta på det? Ja, vi får hoppas. Tittar de på någon Super 8? Ja, vi får se. Jag hoppas att de tittar på det. Och hade det inte varit för de här 2 grabbarna som var med i året var 1976, då hade vi ju vetat ännu mindre om den här konserten. Fast där har vi också Sweet som var där 2 veckor innan. Och de utav er som tittade på våran podd här nu i morse, de fick ju se Sweet-bilder också.
Ja, det var ju mycket bilder där backstage. Vi vart ju, det vart ju alldeles konstigt och jag bara forcerade alla våningar där och Bernt säger, får vi gå så här då? Tyst, kom nu, nu går vi in och tittar. Det var ju fruktansvärt mycket bilder överallt. Ja, det var Och- mycket. Ja, så att det Mycket spännande där att kunde titta man på. ha tittat hur länge som helst. Och han som visade oss runt, han var ju parkchefen och har jobbat där. Han började väl när han var 16 eller 17 år, något sånt där. Och sen kom han tillbaka och vart permanent anställd när han var 20 eller någonting sånt och har jobbat kvar och uppgraderat sig till parkchef. Otroligt trevlig. Han ville inte riktigt vara med där för han trodde inte han hade något att säga och Det hade han. det måste jag säga att Tro det var lite synd för han hade väldigt mycket att säga. Han kom med mycket roliga anekdoter. Att Var det han som var med lite i bakgrunden på hyllan? Ja, på hyllan så var han i bakgrunden där. Ja, och han berättade ju en sak som jag inte hade någon aning om. Det hade inte Bernt heller och Bernt var ju fascinerad. Och han var ju redan fascinerad utav Fröken Messing-utställningen där. Att de hade haft Fröken Messing för att han kom hem och googlade och använde AI för att hitta allt om Fröken Messing och ringer mig stolt sen att jag har hittat allt om Fröken Messing-utställningen. Det här ska vi prata. Nej, vi ska inte prata om Fröken Messing. Det började med ett band som heter Roders Rockers som spelade på Gröna Lund. Och tack vare en herr Rode så fick han för sig, tack vare Gröna Lund, att han skulle bli artistförmedlare. Så det var så det började. Och sen var det 1970 och det var frigörelsen. Och då fick herr Rode och dåvarande artistchefen på Gröna Lund för sig att de skulle ha en Miss Messing-tävling. Men den var väl 79 från bilden? 70. Det är 70. Den var bara en gång. Ja, och grejen var att på den här tiden så var det ju förbjudet att visa folk nakna oavsett vad och varför. Så att de hade det som en slags baddräktstävling där grejerna åkte av allt eftersom. Och till slut så stod de här 3, tror jag det var, tjejerna med bara såna här nummerskyltar. Och så tog de bort nummerskyltarna i 8 sekunder. Och då fick så att man de- se en chockupplevelse. Ja, och sen satte man tillbaka skyltarna. Men det här glöm det inte här- det viktiga han sa som jag tyckte var väldigt intressant. Att 79 så fanns det en strippklubb på Gröna Lund. Ja, hur var det möjligt? Visste ni det pojkar? Nej. Nej, jo, jag vet. För du berättade ju det för mig. Ja, jag berättade. Ja. Nej, jag var bara så här, vad fan har det gjort här? Och det är när man är på den gamla delen och ska gå över till den nya delen. Då finns det ju där en biljettlucka, det är väl någon godiskiosk där. Och då fanns det ju såna speglar man kunde gå in där. Där inne i de här, bredvid gamla lilla scen på höger sida så är det träbyggnad. Där inne var strippklubben så att de som vill kan gå dit och känna på en gammal strippklubbsvägg där. Och ni som har varit och tittat på Gene Simmons när han hade hov där 2018. Ni har varit på strippklubben. Jajamän. Men nej, det har vi inte varit. För det var gamla teatern det där. Jaha, det var lite så det var. Det var, det var då den här stryker vi. gamla teatern som finns. Den är i jättebörjan utav, när man kommer in i gamla delen utav parken som är direkt till höger när det går in. Det är toaletter och så är det Ja, ingång där, till ja, teatern. okej. Där. Och där har Ace signerat grejer också. Ja, och hur var det nu? Om vi nu ska prata om en kommande intervju som du har gjort, Marco, med Jörgen Holmstedt. Ja, han var pissed off, men det får ni lyssna på då. Han var jättepissed off på Ace där. Så att det var, men det kan det bli. Men ska vi prata om Gröna Lunden här nu? Vi bygger upp lite moralpanik här. Det var ju nazister som skulle komma, kommer ni ihåg det? Och det var ju läskigare än Blå tåget. Ja, hur fan kan det vara läskigare än Blå tåget är ju inte läskig ens en gång. Ja, är det inte Alltså det? då är inte Kiss läskiga överhuvudtaget. Alltså tittar man på, vad är det den heter, den här rymdserien som vi har som gick i ett antal avsnitt för några år sedan. Vad fan tänker du på heter då? den? Vad är men det för herregud. något? För några Först gjorde år man- sedan, vad pratar de om då? 10 Ja, år sedan? Ja, så eller? menar du han Renborg Ja, precis. var någon superhjälte och Ja. väldigt töntig superhjälte.
precis. Med jättekalsonger. Ja, i tv-serien säsong 2, den utspelas ju på Gröna Lund fast kraftigt dolt. Men folk försvinner inne på blå tåget så att det är jätteläskigt. Så att åkte man med det där blå tåget i den tv-serien då händer det läskiga saker. Och sen vet du vad de drack mer? De drack ju chokladzingo i hela den tv-serien. Det är du, Marco. Okej, Zingo finns väl inte längre? Eller finns Nej. det fortfarande? Jo, som apelsin Vad hette finns den serien då? Starfighter? Ja, där, titta, den har Johan spelat in alla avsnitt på. Hette han inte Kenny Starfighter? Ja, Kenny Starfighter, Ja, där hade... precis. Ja, Du har tittat på alla avsnitt. Nej. han har DVD-boxen. Men Ja, kommer ni jag har ihåg... alla utgåvor. Men ska vi återgå Ja. till 76 Sån här här nu? met. Det var den här moralpaniken, kommer ni ihåg den? Ja, Man har ju läst om den efteråt. Ja, där. alltså media Ja. fick ju spelet när de kom. Ja. Alltså. Det var ju allt att de var så jäkla farliga Och de var ju barn- nazister. ja, och barnen tog skada av det här. Och det var dåligt föräldraskap att släppa dit barn. Jag vet inte allt de skrev alltså. Ja, men det finns ju mycket annat. Titta på vuxna människor i velourdräkt, Margareta Krook och någon annan har ormgrop i tv. Det var också, tycker jag, skadligt. Ja, och Hylands hörna också. Ja, så fan. Är du fortfarande Eller den inne på att det var- värsta vilse pannkakan. Ja, nej, men den var det- väl inte så farlig. Det var ju Vänta, stort på det där täten. måste vi reda ut. Vilse pannkaka var det inget fel på när den kom. Utan Nej. moralpaniken kom sen när Filip och Fredrik gjorde sina 100 tabbar eller vad det nu hette för någonting. Och då så åkte den här in som att man hade förstört en hel generation med ungar. Det var ju Mikael Wiehe som satt där och sjöng på storpotäten och sånt där ihop med Staffan Westerlundstrand. Ja, Men föräldrarna var fula som fan. Vem går fortfarande du på terapi terapi? för det här vilse. Är det den, tack vare den du har Pannkakan. Fast alltså Ja, men det går bra. Vilse var ju fan misshandel av barn alltså. Den och tårtan. Shit, Ja, vilket tårtan. skräp. Men hur kan du säga tårtan som en klassiker? Tårtan? Ja, Vet du faktiskt att vi har en av dem som var med, bor här faktiskt i byn. Han är ju stockholmare och hammarbyare. Men han jobbar faktiskt på en folkhögskola här där jag bor. I tårtan? Vem var jag den lider med långa, dig. långa, korta eller den i mitten som var medel? Nej, han är i mitten. Ah, Nu okej. kommer jag fan inte på vad han heter. Ja, vi Ja, ja. brukar ha våra dispyter eftersom jag är djurgårdare och han är hammarbyare. Men han var med i tårtan så att jag brukar säga att det där var inte bra. Nej, det höll han med om. Ja, men hela den här perioden här alltså. Allt det här var ju jättesvårt alltså med media och allting. För det var ju egentligen bara som jag förstod typ ABBA vid den här tiden som fick bra i media liksom. Nej, inte Nej, riktigt. inte de heller. Nej. ABBA var ju kommersiellt och de sålde ut musiken och alltihopa. När ABBA vann Melodifestivalen, det var ju därför vi inte skulle ha något sånt. Det var ju alternativa jävla festivaler. Aha. Där vi har extrema personer som sjunger konstiga visor om att vi ska plocka potatis på sädesfälten. Men då var ju egentligen media emot all form av musik. Ja. Det här Ja, var inte så- media. Det här var ju folk i största allmänhet. Alltså, vi var inne mitt i en progrörelse då. Ja. Musik skulle inte kosta pengar överhuvudtaget. Utan man skulle kunna göra sina egna instrument och spela på dem. Jag menar, tänk på banden som hette Träd, gräs och stenar och sånt där. Det var... Ja, men, Och sen var, Vad de hette ute, de där då? sen var de ute på... Nationalteatern. ja, precis. Nationalteatern. De hade ju sin alternativa och sen var det inte då de hade det här tältprojektet, Bernt? Man satt och rökte på i ett tält, i ett jättestort tält tillsammans och så sjöng man glada nidvisor om elaka företagsägare, de roffar åt sig allt och vi är höga som fan och allt möjligt. Jag tror att du måste titta på, eller lyssna på en podd som heter Snedtänkt. Där tar de upp tältprojektet. Ja. Och inte bara det, och det här kommer ni att få bli varse om på Bandjournalen på söndag. Och då ska du ha tältprojektet med där då? Nej. Vi kommer prata om en hemlig Ace Frehley-låt från 1980 som ingen Oj. vet någonting om.
Oj, oj, oj. Du har blivit, Men, det var bra att du fick sparken därifrån. Du har blivit kreativ, Bernt. Bra. Men- Mycket bra. men det intressanta är att jag var inte först med det här utan det var faktiskt Kalle Lind på Aha. Snedtänkt. Tänk att han om någon var först med att gräva fram gamla spännande Kiss-grejer. Det trodde man ju inte. Ja, här har vi en Billy Box som hade massa proggplattor. Hoola Bandoola. Och han hade lyssnat i de flesta. Och stackars Billy Box här. Nej, men Hur jag stod gillar du Billy ut med de där? Åh herregud. Jag är inte upp... Min mamma är ju finsk och min styvpappa är portugis. Så jag växte absolut inte upp med proggen. Jag hade Donna Summers stönskivor där. Och sånt här. Och jag hamnade på Mycket bra uppväxt. Demis Roses och de här grejerna. Ja, de håriga bringan, Paul Stanley-bringarna. Han var lite större sen i kroppshyddan, men han hade en jävla hårig bringa och skägg Ja, också. det var en blandning mellan Cornelius Vreeswijk Ja. och Paul Stanley. Det var en man. Ja, det. ja, faktiskt. Ja. Men Kiss gjorde ju någonting som var rätt så unikt. Kommer ni ihåg vad de gjorde för besök? Jag vet, de kastade ut knivar ifrån scenen. Det har jag läst Nej, i en de bok. gjorde ett besök, Bernt. Kommer du inte ihåg vad de besökte för någonting? De besökte granneförorten Skansen. Ja, Skansen, ja. Kommer ni ihåg någonting om det? Eller överhuvudtaget? De var ju så små, Marco. De kommer inte ihåg någonting, stackarna. Jo, men alltså det var ju bilder från den där fotosessionen i poster efteråt där. Ja. Ja. Svartvita var de också. Ja, för att de finns ju i färg, men de var svartvita. Ja, de var ju svartvita Ja, där. och det var ju bilder som... Vad heter vilka han? var de nu då? Hattvig hade Ja, Barry tagit. Levine också va? Ja, Ja, det var den andra. Ja. Och, Och det finns ju en del bilder där de omväxlande syns. På vissa bilder ja. så syns... nej, de syns där inte har på jag den där. stått. Precis där har jag Har du stått vid den där Ja, det är väl klassiska? klart jag har. Vi Den, har där är, alla, den är ju riktigt fin den där bilden. Alltså det, det är många av oss som har stått för den där staken. Det är, och Paul är uppe på en sten till och med sin platådojor. Det är grymt det där egentligen. han vill ju högre upp än alla andra, ser ni inte det? Han ser lite vinglig ut alltså. Ja, han kanske ramlar där och... Jag har nog missuppfattat det, för jag trodde det här nämligen var dagen innan Gröna konserten, men det är faktiskt samma dag. Det är samma dag, några Ja, timmar eftermiddag. innan. Där. Men Grönan är ju inte första konserten, så vi kommer återkomma till Gröna Precis. här. Men de gjorde ju Skansen-besöket. Ja. Jag ska se om jag har några fler bilder att visa från den. Vi ska se här. Jag har fått väldigt mycket material utav herr Roger Nilsson här. Han har bombat mig med mycket bilder här. Nu ska vi se om vi hittar. Det är mycket bilder från spelningen. Han har rensat och haft sig över. Och var ni alerta här nu så har ju Kiss själva gjort en hyllning hela veckan som jag tycker Ja, är väldigt häftig. Och de la upp väldigt läckra bilder från Som jag aldrig har Gröna-spelningen. Det var vissa synd att där de hade inte inte... jag sett. Nej, det var några som... Nej, du hade inga gröna Skansen-bilder, Roger. Nej, okej. Nej, du har skippat det. Så det här är den enda Skansen-bilden vi har som vi kan titta Jo, men på. det finns ju några där som är tagen av någon annan när de Ja. går med typ morgonrockar på sig lite grejer mellan. Men det var ju lite småkallt också, så att de har ju de här morgonrockarna. Ja, det är ju Sverige i maj, så det får vi tänka på. Det är lite molnigt på bilderna också. Utomhus också. Men det är grönt. Det är väldigt grönt ändå. Men det här är ju en klassisk bild. Och det finns ju något privat par som tog bilder på Kiss också. När de stod där och de satt på en bänk, så är det ett par som tog bilder på dem och tänkte, vad är detta för spektakel? Är det en ny attraktion på Skansen? Det är de nya clownerna. Kanske. Så jag vet inte. Vilken julafton det hade varit. Ja, om du förstod vad det var för någonting så Ja, det är men julafton. de måste ju bara, vad är det här för skit? Så tar Men- man foton och så bara, va? Ja, men förstår du inte vad det är för någonting så är det ju ingenting. Nej, det är svårt då. Nej. Ska vi börja med första konserten då? Göteborg. Nej, jag tänkte kolla en grej. Du skrev Ja, här om ja, vi skulle kolla i chatten om det Ja. var några av deltagarnas föräldrar som hade varit på de här Ja. konserterna. Vem är det som trycker upp de fina små kommentarerna? Är det du, Marco? Det är jag som trycker upp dem. Om Ja, det. du får inte glömma. Nej, jag trycker.
Massvis. Här är någon som tycker faderssång. Nej, fy faskotten, det ska vi inte ha. Den trycker jag inte upp ens en gång. För det. Nu när jag är äldre så gillar jag det. Då Men vi funkar. kollar. Nej, är det någon som hade föräldrar på Gröna Lund? Eller på Skansen eller Gröna Lund? Men vänta, jag vet en som hade sin förälder med. Och det är en growlsångare, en unge herr Wisén som jag envisas med att kalla Ja, för hans far. pappa var med, men han var inte med. Nej, men han var ju där. Ja. Pappa var där. Pappa var där, ja. Ja. Och han la upp på de som är vänner, vad heter han Lennart Wisén. Wisén, ja. Ja, precis. Han la upp på sin egen Facebook goda minnen och lite bilder Ja. och han hade samlat upp och sa det längtade han tillbaka. Och han tyckte ju att det var rätt så okej konserten då, kommer jag ihåg när vi hade den på podden där. Och sen tog han ju med sonen för att fira det där 96 på Globen. Mm. Och de fick uppleva tillsammans. Där. Så han hade sett 2 sminkade Kiss-konserter. Ja, det är bra. 2 viktiga konserter och den på Grönan är viktig och Globen är också tillhör det Ja. bästa. Sen, säga så. Marco, visst hade vi 5 stycken poddar om Gröna Lund 1976 för den som... Vi har Titta djupt. Bernt som började. Ja, Sen kom Anders Tim. Sen har vi fotografen Lars Heidecker. Sen har vi Nalle Paulsson och Lennart Wisén ihop med sin son som vi gjorde en kombo 76 och 96 i samma då. Men, Och men, där- det är ja. ingen som har pratat om Göteborg och Lund va? Nej, vi har sökt både Göteborg och Lund. Lund hade vi en och han har lovat lite halvt men han verkar aldrig riktigt vara på kroken. I Dalhalla var han sådär men det verkar inte som han riktigt vill. Så att en vacker dag när blommorna står rätt och solen lyser perfekt och då är han med. jag kan berätta en liten sak då ifrån Lund. Och det handlar om Julius Malmström. Julius var ju han som var med och arrangerade konserterna på Olympen under den här tiden. Och jag sökte kontakt med honom, jag tror det var förra sommaren, för att jag har hjälpt Ken Sharp en skvätt med en bok, eller delar av en bok som nu kommer till hösten. Och det var ett jävla jagande efter Julius Malmström. Ja. Och sen visade det sig att han kommer inte ihåg ett skit. För han var inte ens den som var inblandad i att hämta Kiss i Köpenhamn. Ta med dem över. För det var en kille där som hade en fastkedjad attachéväska där man hade gaget i. Så det finns så mycket detaljer som inte finns dokumenterat därför att det var inte Julius Malmström utan det var en av hans hantlangare som inte går att få tag på. Som gick med en Det finns väska. Med Alltså, handklo runt handleden eller? Ja, Men gaget var väl inte så här på den tiden var det rätt så mycket pengar Ja. egentligen. Så att, och man får sen tänka finns det ju mycket inflationsmässigt sen. Ja. Sen finns det ju bilder på bandets medlemmar ifrån på färjan från Helsingör, va? Jo, Ja, det var Köpenhamn de åkte ifrån. Ja. Precis. Ja. Bernt går på här riktigt ordentligt. Ja, för här nu. de bilderna vill jag skicka till den bilden när de står ute på däck där tror jag. Och röker. Ja, det har du gjort. Sen. Men ska vi gå till Göteborg här nu eller ska ni... Ja, vi kan köra i Göteborg. Ja, vi kör Göteborg här då. Och vad finns det att säga om Göteborg? Det finns ju det här ryktet att många säger att det var bara halvfullt. Men, Ja, det har vi Bernt, debunkat. men Bernt har ju fått information varför det var halvfullt. Ska du säga det? Jag har också den Ja, Roger kan också säga. Vem vill säga den informationen till Vi kan ju Roger? säga det i kapp kanske. Ja. Ja. Det handlar om att De man hade hyrde skjutit fram. det. Ja, då får ni väl komma överens om att säga samma sak. De sköt fram scenen väldigt långt och stängde av halva arenan. Då fick de bara betala för den del de använde så att säga. Så det satt i stora svarta skynken bakom och upp på läktarna. Det finns lite bilder upp på läktarna som man ser faktiskt där. Och det var faktiskt Johan Falk som berättade det här för mig. Det är häftigt. För det var ju typ
3200 pers där nästan. Och det Ja. var ju slutsålt. Det var ju det man fick in på den här begränsade uthyrda rutan man hade liksom. Ja. Så då var det ju slutsålt. Det är ju maxat, det är ju fullt. där. Absolut. Och Absolut. det vi ska tänka på här nu, som vi märkte det när vi gjorde det här 76-specialen. Då kom vi ju fram där när vi var ute i Europa. Och vi hoppade över Sverige då för att vi skulle göra livepodden Ja. då och prata här då. Det var ju det att det unika med Sverige som jag tyckte, och jag pratade väl om det, vi tog ju upp det också, att i Sverige har vi förstått vad Kiss är. Vid Och den det här är- tiden. Ja, vid den här tiden. Ja. Och det enda land som har förstått vad Kiss är Tyskland också. För där har man flera konserter under turnén. Och man har följt. De andra länderna har inte förstått vad Kiss är. För i den här klassiska konserten som är i Paris, Ja. det är absolut inget stort ställe. Det är så litet, det är mindre än Lund. Ja. Om man säger så. Så att det är jättelitet ställe. Och då tänker man, ja men de spelar i Paris. Ja, men det kommer inte mer än så. När ni Så kommer var det ihåg de 800 där pers. bilderna, då har de just fått ställa högtalarna Ja. på sidan för att de ska få På många plats på ställen scenen. också. Ja, Ja. alltså, Och spelning i Belgien är ju en spontanbokning på slutet. ja, det är ju bara typ 600 Ja. pers där liksom. Och samma med holländska spelningarna, väldigt, väldigt små spelningar jämfört. Och då har jag hört vissa som säger, ja men Sverige, det är unikt med Sverige. Räknar man publikmässigt sett att Lund, de har 3 spelningar på den här tiden. Ja. 3 spelningar på väldigt kort tid. De täcker upp Göteborg, de täcker upp Malmö och de täcker upp Stockholm. Och på den tiden vallfärdade man inte långa distanser för att titta på konserter riktigt. Det är ett sånt här nytt påhäng att man åker till Tokyo för att titta på Kiss. Det är ju jätteknäppt. Tyvärr har jag gjort det, men det är knäppt. Om man säger så. Det gjorde man inte på den här tiden riktigt. Nej. Att man, Det var väl knappt inga som åkte från Göteborg upp till Gröna Lund för att titta på Kiss heller liksom. nej, det kanske fanns några, men det Ja, var men inte det- lika vanligt. då. Nej. Och Johan, inspelningsmässigt från Göteborg så finns det väl bara någon rutten kort Ja, det version, va? är ju tyvärr den sämsta utav Sverigespelningarna. Ja. Vi har ju ingen film, vi har ju ingenting egentligen. Och som sagt var, kassetten tar ju slut efter 45 minuter. Så det vi har, Så det är Gröna Lund och Lund på film då? Ja. Ja, Ja, okej. Men Skandinavien med Göteborg, den har, och det är ju så jävla dålig kvalitet så att den som Ja. sitter på mastertejpen borde ju hiva kan ut ju den. ringa. Ja, precis. Ja, nej. Det verkar precis som om man säger att det är ett 90 minuters band, att man har spelat in en sida. Glömde man att vända sida eller tyckte man, för fan det här var inget bra, så jag spelar inte in något mer. Nej. Men jag tror att vi får helt enkelt njuta av det vi har, även om det ljudkvaliteten är horribel, Ja, för det låter ju som typ tyvärr. 100:e generationens kopia liksom. Ja, precis. Men Ska vi- det är en bra fråga här. Varför tror ni att de icke kom till Norge? Det är ganska enkelt. Ja, får vi höra Bernt, eftersom det var enkelt här nu. Nu är han laddad, Bernt. Här. Ja, nej, men det handlar om 2 saker. För det första fanns det inte med i turnéschemat. Och för det andra så ansåg man inte att det fanns tillräckligt med fans. Eller de fick ingen promotor. Men var inte Norge lite efter på den här tiden? Jo, men- Innan ja. oljan och allt det här. Det var ju... Det var väl först 80 det Ja. började hända grejer i Norge. Men- Var det inte så att man sa i Sverige att Norge är ett u-land? Man icke vill dit och allt möjligt och sånt här. Sen har man ändrat uppfattning och säger att det är ett i-land nu med rika personer och synd att vi inte äger Norge. Ja, kan man få svara på frågan? Ja. Ja, vad bra, tack. Jo, det fanns en promotor som hette Leo Eide. Och han hade samarbete med de som fanns i Danmark som jag tror, en hette ICO, en hette DKG. Det är bara förkortningar rakt igenom. Men vad de gjorde var ju att de delade på konserter med Julius. Så att om danskarna hade en konsert av en artist, till exempel på någon av de här teatrarna som fanns i Köpenhamn, ja då hamnar de ju på automatik i Lund. Men det fanns inget sätt att liksom
dubbelboka eller kunna dela på kostnaderna. Och det var lite sorgligt. Det kom först senare. Och, Och men, det då, kom men, ju då, men, då, men då är det ju bolag som är internationella helt plötsligt. Då. Ja, eller snarare att man som 1980, då delade ju ICO, Ema Telstar och sen Leo Eide på Kiss i Skandinavien. Vad Men det är ju hette han? 1980. Leo Eide? Ja, Heter han inte Gunnar Eide? jo, det gör han. Ja. Leo heter Gunnar. Ja, Vad så heter Bernt Ja. hittar på grejer här nu alltså. Aj, aj, Men nu aj. nu vet jag vem Leo Eide är. Jag kan berätta det nu. Ja, En del av er vet det redan. Han var en av artistcheferna på Gröna Lund ihop med Ove Hahn. Jaha, okej. Och Ove Hahn, enligt felaktig information, var han som fick smäll på käften av Sweet. Vilket han Ja. inte fick. Vilket han också har skrivit. Han har gjort en bok. Den har inte jag hunnit hitta inför den här sändningen. Men han skriver en del saker om Kiss i den här boken. Det har jag fått berättat. Så att, är det någon nu som sitter med Ove Hahns bok om Gröna Lund, då vill jag hemskt gärna att ni skriver den lilla snutten som finns om Kiss. Det skulle uppskattas. Ja, den är du fascinerad av. Ja, det är hela kvällen på er. Om vi hoppar tillbaka här till konserten i Göteborg. Den är ju unik av de här 3 Sverigespelningarna. För det är ju den enda konserten de har Kiss-loggan på scenen. Precis. Japp. Precis. Det är en riktig logga. Där hade, de vågade ha nazist-essen där och sen tog de bort dem fort som fan. Jag vet inte varför de inte hade dem på Grönan. Det kanske inte gick att hänga upp där. För det var ju sån Nej. här snurr eller oval tak. Så det gick nog inte. Det var på den tiden Grönan såg väldigt liten ut och vi kan ju se på den här morgonfilmen att jag har tänkt att Grönan scen är rätt så stor. Sen när man stod där uppe så var det bara så här, åh vad liten den är. Den kändes väldigt liten och kompakt hela den scenen så den är inte stor och står du där nere så är den väl liten. Men det var ett väldigt konstig känsla och samma var när du stod på hyllan så har du också samma känsla att det är inte så stort. Så att när det kommer mycket folk och när det var 15 000 måste det ha varit jävligt trångt där nere faktiskt. Ja. Och då ska vi ändå tänka att på den tiden, och det ser man ju i filmen från i morse, att idag finns det ju massa hus i vägen. Ja. Alltså sådana här evenemangshus. Ja, fasta och- man måste ju tjäna pengar alla dagar det inte finns någonting där. Ja, ja. Ja. Men ja, får jag gå tillbaka här bara till... ja vi är inte klara med Nej, jag Göteborg. tänkte på Köpenhamnsspelning. Det är faktiskt Thomas Johansson på Ema Telstar som är promoter för... Balkonett-teatret, eller Ja. vad heter det? Teatret. Var det sista konserten han var promotor för i Danmark och sa jävla danskjävlar, de nej, förstår han är ingenting. sen i Olympen är han också det. Ah, okej. Men det beror ju på att de delade på. Ja. Men jag är lite förvånad över att det är Thomas Johan, att det är Ema Telstar. För att de har ju ett danskt bolag som heter ICO. Ja, men det står i Touriden. Ja. Ja, Du vet, han har allt sånt där, Bernt. Du vet ju hur han är, Thomas vår käre Johansson. Roger. Ja. Ja. Han har ju böjelse och nu har han ju superkamera måste vi säga. Roger har en ny dator så han har en ny kamera. Så han är skarpare än någonsin. Visa nya t-shirten du har på dig också. Ja, titta. Kommer snart i en shop. Så där kan man handla. Blöder inte du lite grann nu? Nej, det gör jag inte. Men ska vi titta lite på bilder från den här konserten? För att det är ju mycket prat om att den här konserten var farlig och det var allt möjligt och sånt här. Så ska vi se här nu om jag kan få det här att funka bra här nu. Det var ett tag sedan vi körde live, märker jag. Måste, Nej, men det ja, är det är- läskigt själv. Ja, jag vet inte när vi körde sist. Ja, det var ett tag sedan. Ser ni någonting? Ja, Det där är Göteborg. Och Ja. den här är från en session där man frågade hur det var med den där frukten egentligen. Ja, han visar ju fin fruktblandning där. Ja. 2 Men vänta, satsumas och en banan. Är det därifrån som Marco, vi har ju en kamrat som är väldigt mycket för att visa hur man plockar apelsiner. Är det? Nej, det här är med, om du tittar på den där bilden så gör han något konstigt med bilden där.
Balls to the wall. Ja, det är lite, det är någonting annat som sticker ut där. Men det är en fräck bild. Och Paul ser väldigt nöjd ut om vi tittar på bilden. Ja, Han har ett jävla leende här och tycker att nu var han rolig. Nu har han provocerat fotografen där. Ja. Ska vi titta på nästa? Titta, då har vi Jean. Med en poster. Ja. Men, Med en 76-bild. Fast Marco, vet du var jag har sett den här bilden? Nej. Den såg jag för inte så länge sedan. En annan svensk podd som hade just den där bilden på sin affisch, eller vad man ska kalla det för. Ja. Det Men- var ju märkligt. men du och så är ser den det- här också. Det är en bild alltså på Jean med den nya. Ja, med nya Dräkten. dräkten. Royer-dräkten. Ja. Och så står han med sin live-dräkt på. Ja. Det är jag reflekterar nog inte på det här när det här kom. Alltså att han hade en annan dräkt. Men när man tittar nu, det ser jättekonstigt ut. Ja, Ja. men det där är en specialare utav dess like. Den En bilden. tidsmaskin. Ja, Ja. det är sånt där. Då går vi på nästa bild här nu då. Det var en liten bild. Ja, vad, det har var en du, liten vad har du bild. lagt upp? Vi tittar. Den var inte bra bild. Han Nej, ser- men jag tror att den där är utklippt från poster. ja, det är det, faktiskt. för det är röd ram. Det är, Ja, Ace sminkar sig. Han har konstigt ansikte, Ace. Där, så där brukar han inte. Han drar på sig lite där. men jag tror att han har satt upp håret i en klämma här bak. Är det Peter Criss som är där bakom? Det Ja. måste det vara. Ja. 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 Han kör alltid bara överkropp, Peter Criss. Han är lite tuffare där. Så har vi Ace med en fin gitarr. Ja. Gibson Explorer heter de väl, va? Är det Explorer det där? Ja, Det är det- det är den inte han- för att jag är nöjd. Det är den han har sen i Lund också. På en av filmerna Ja, så fina. ser man att han har den där. Det värsta är att Ja, jag börjar och tänka det- på skolan. Det är ju såna här jävla gympabänkar i omklädningsrum. Ja, men det såg ut så. var Ja, ju det såg ut idrotts- så där på skolan. Idrottsrummet där Ja. och fanskap. Så att det var lite häftigt det där. Sen har vi här, titta, Lydia har kommit Ja. här. Så att han var ju lite ledsen, vår Peter Crisp. Ja. Och sånt här. Och Lydia sa ju någonting, jag ska ha sagt och det har skrivit i sin bok, att publiken satt knäpptyst och stirrade under hela konserten. Tyckte hon. Och bandet trodde att det sög och att svenskarna hatade dem. Och sen var hon chockad att hon hörde att publiken var tokig och kastade stolar och bänkar och allt möjligt. Ja. Eller stolarna där. Är det en skröna bara då eller? För media skriver att de hade kastat stolar och Nej, grejer. det ska ha hänt, säger Bernt. Japp. Sen kan vi diskutera vilka det var som kastade stolar och varför. Och det finns ju rykten om britter. Ja. Ja. Ja, alltså jag håller med dig Den Bernt. där, det var Eller lite, Marco. Titta, ja, vadå? Det ser fan ut som ett skolomklädningsrum. Ja, alltså. det är så här. Titta, där sitter Ace. Nu känner vi igen han lite där. Och så har han någon spritflaska där framför sig också. Framför handen. Eller, Är det inte någon öl eller något sånt där på flaska? Öl såldes ju på flaska på den här tiden. ja. Så en hårspray där också med ozon. Aj, aj, aj. Ja. Och här har vi Jean som håller på att göra ordning sig. Ja. Han har en sån här ringspegel med lampa runt där redan. Är det inte det? Jo, det ser ut som en sån här som man har när man gör Va? poddar. Ja, det var en modern lampa. Ja. Han har snott in Bernt. Ja. Och sen har vi Peter Criss här. Titta vad han håller på här. I jeans. Ja. Han är lite tuff där. Och sen- Vad dricker de där bak? Vad är det för konstig Det ser förpackning? ut som en gammal mjölkförpackning. Hade Göteborg någon annan mjölk än Stockholm? På den där? Det kommer... Vi inte ha några gula förpackningar. Nej, vi hade inga gula, men alltså om du kollar nere i Skåne, de har ju Skåne mejeri där nere som de köper sin mjölk ifrån. Så att, Så de har AIK-komplex där nere? Då? ja, alltså Arla på den tiden sålde ju i stort sett bara i Stockholm liksom. Och där nere i Göteborg där så var det ju lokala som skickade ut där nere. Sen, där var en liten Nej, ja, det är där. från poster. De Här, där här också. har vi en stor... Titta, nu står han. Har inte dojorna på sig. Har ni sett det? Nej. Han har inte dojorna på sig. Ja, jumpsuit med gummiband under fötterna. Han har så här som man sätter på barn så att de ska sitta fast under stövlarna. Ja. Sparkdräkten ska vara kvar. Och så här har han de berömda ringarna och kometerna som åker på dräkten. Och sen här
blixtarna som går till rumpan och tillbaka där, till svanken. Men du ser, Peter Criss jumpsuit är ju precis i vänster bildkant, de här hålen han har på benen. Ja, det är det. Där har du Ja. den. Ventilationshålen där så han kan Ja, andas. precis. Och titta, där är han stolt, Peter Criss. Han visar upp det. Här är den nya dräkten. Ja. Den är jobbigare att ha på sig, Och säger så han. champagneflarror där också. Vems är det, tror du? Är Ingen det Ace? aning. Är det Ace-flaskor? Ja, eller så är det både ett Ace och Peter. Ja. Men dricker Peter verkligen såna här grejer? Ja, han tar Nej, väl det det där han är får. Ace. Vi har en rolig Det är kommentar där. Ace Hot Pants. Ja, det kan man väl kalla det för, Ace Hot Pants. Ja. Så att det... Sen nu kommer det nog små bilder igen. Ja, nej. Titta, han sitter och tittar och läser. Vad läser han för någonting, tror du? Ja, det där har jag försökt att utröna. Det går fan inte att se. Är det vad Lydia är. som har tagit med sig en amerikansk tidning till honom? Där han Ja, eller läser? så är det en svensk tidning jag sitter och tittar i. Jag är lite osäker. Bernt, känner du igen tidningen? Du levde ju på den här tiden och var på de här och köpte tidningarna. Det går fan inte att se vad det är, precis som ni säger. Ja, du behöver inte hoppa in i skärmen, Bernt. Om du tittar mitten på tidningen ser det ut som att det är någon bild med rök på. Så att det kan vara någon form av kissbilder han sitter och tittar på. Eller Skulle han vara Allers. intresserad utav det? Men ifall någon har köpt en Allers och så hade han inget annat att titta i. Här har vi... Det där är det Göteborg det också? Ja, de här Där är bilderna. Landvetter. Eller Torslanda snarare. Precis. Det är Ace som står där. Ja. På väg in i... Vad är det för bil? Känner ni till? Det är någon amerikanare i alla fall. En limousin. Ja, en stor jävel. Och en Volvo här. Titta, Volvo 140 här nere. Ja. Kolla, vilken klassiker. Gamla fronten också. En fråga innan du går vidare bara. Ja. Vet Bernt någonting om de här fotona? Var det någon som låg på något tak med något teleobjektiv och tog de här bilderna? De eller? låg, det är värre än så. De låg i buskarna. Och om jag inte helt missminner mig. Fan, alltså de låg väldigt långt bort. Och teleobjektivet var Ja. så mycket som du kan. Ja, de brukar vara För jag stora. har, jag har sett en intervju med Expressens fotograf. Att de berättat, för det första var de ju tvungna att ligga blickstilla. Och de låg i typ buskar och väntade på rätt ögonblick. Och det är därför som bilderna ser lite sådär luddiga ut. Därför att det är så in i helvete mycket Inzoomat zoom. va? Ja. Men, Då ska det räcker här, men tänk på att tar du upp bilder på så här långt håll så blir det jävligt svårt. Är det här Peter Criss som är i bakgrunden här, tror jag? Ja. Men och så är är inte det där promotorn det här? Det ser väl ut som han? Thomas Johansson. Ja, är inte det här hans ansikte här bredvid med solglasögonen? Alltså jag har faktiskt ingen aning. Det liknar honom väldigt Jo, mycket. men vad jag skulle säga, men när du har zoomat så mycket, det räcker med att du skakar Ja. en 10/10 millimeter så blir bilden Ja, suddig. det är jättejobbigt. Nej, men att de låg alltså på marken och hade stöd för objektiven. Det är, För är det här på hotellet, tror? Eller vad Nej, tror det är ni? på flygplatsen. Ja, det är på här. flygplatsen. Okej. För det finns fler bilder när de går ute på landningsbanan ifrån flygplanet. Sen finns det även en bild från presskonferensen, för de kör nämligen presskonferensen osminkade i Göteborg. Här ser vi hur det kan se ut i logen här. Typ i Gympasal. gympasal. Vi har ju de här klädhängarna där uppe. Precis. Svettbänken, de har fått in lite bord här så att det ser lite fint ut. Och Paul är alldeles till sig där. Han har... Ja, det är ingen lyxliv direkt alltså. Nej, men de var ju inte vana med det riktigt heller. Det här är ju... De har ju börjat få smaka på det med live här nu. Jag vet inte om de har fått någonting utbetalt ännu. Tänk på det. Så att det... Nej, så kan det ju vara. Där har vi sen en Jean. Titta, här är det riktigt Ja, på. där Han är en grym bild. skrevar ordentligt och så ser man taket på Skandinavium där uppe. Ja. Kolla här nu. Oj. Den där ska jag fixa till Vad i ska färg. Ska du göra den i färg? Varför då? För jag tycker det Världen är var kul att hålla på. fast världen var ju svartvit på den här tiden. Vi såg Men allting det är svartvitt. som Johan säger, det är en läcker bild det där. Det är en Det där aggressiv. är jätte...
Han ser ju riktigt farlig ut där faktiskt. Ja, sina Den där, silverspik. den där bilden finns ju i hög upplösning också. Men tänk att det här är sista turnén som de har med de gamla dräkterna här. Så. Ja, det är inte många spelningar kvar här efter. Vi Här, snackar här kommer de handfull. ut från logen. Ja, Det var en liten bild, men vi kan förstora upp det lite. Så. De säger, ja, vilket håll är scenen här nu då? precis. Vilket håll ska vi gå åt? Och Lite, här lite är... kul om man tittar på Pauls gitarr Ja, ska jag gå tillbaka? med V-gitarren. Den Ja. använder han ju på Destroyer-turnén. Är det för att han måste ha dem för de nya låtarna som ska komma då? Ja, jag vet inte. Men han Nej. körde ju inte med den i, i USA på Nej. Alive-turnén. Här har du en Här är- lite annorlunda bild här nu. Ja, det var någon Det är väl vinnarna sminktävling. i Ja. sminktävlingen. Ja. där. Ja. Men den här historien finns med i, jag tror, både Kiss i Sverige-boken och boken om Poster. Ja. Ja. Och, för det var jag vet inte om någon av er minns historien, men det handlade om att de hade jättesvårt att få till det här. Att det fattas för det första någon kille från bandet. Vilket vi ser här. Det fattas en. Men jag satt och tittade här. Ser våra tittare bilderna? Ja, jag ser dem på Aha, sändningen. Okej, men vad bra då. Jag var lite Och orolig här. nej, men så att det finns väldigt mycket. Det var väldigt jobbigt för dem att få till det här. Inte att stå med bandet, utan att få ihop det här. För som sagt, en av dem kunde inte komma ifrån. Jag vet inte om personen var sjuk eller om det var någonting annat. Peter Chris som andra ord. Ja. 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 Men är det någon som kommer ihåg historien ifrån Nej, någon av böckerna? nej. Är det någon som vet vilka de där personerna är? Nej, jag har ingen aning. Det finns säkert på den här... Men det stod fin- inte det Kiss i jag tror Sverige-boken? Johan Falk tog reda på... Ah, Ja, Här, jag här tror har du att några det till. var någon- Här var en fin bild. den där är ju Ja. riktigt schysst ja. Ja. Lite taskigt för Paul där, som har en hand mitt i nudan så han syns ju Ja. inte. Men Ja. vad har han på sig? En jävla korsett eller vad fan är det för något? Ja, han är en strutter. Det blir bra det där. Det ska det inte vara så. Han försöker härma Kiss. Han har väl sett att Kiss har såna här grejer och sånt här. Svettband har Ace Frehley där också. Ja, jeans ser bra ut, men det är mycket jeans som tycker om att posa där. Ja, Här har vi Ace. Han röker till det. ja. Ja. Ja, det ryker som vanligt. Sen kommer... Vem är det här för kändis som är Det där? där är väl, vad heter han, Patrik Patrik Sjöberg, va? Sjöberg. Är du säker Ja, på det? precis. Ja. Ja. Är det 100. precis? Det är med, den där bilden är med hans bok. Patrik Ah, Sjöbergs okej. bok. Ja. Det var väl i... Var det inte någon tidning den där var med i? Var GT eller något Ja, sånt det där ser ut som en Ja. tidning för det är väldigt Ja. grovt raster. Så det Ja. ser ut Och som sen är den där tidningsband. bilden med hans självbiografi också. Ja, okej. Jag har Här Jag har har vi- faktiskt sökt Patrik Sjöberg vid något tillfälle. Jo, det var när vi skulle göra poddarna om Ja. Kiss i Sverige 76. Ja, Då sökte jag. Och jag tror också att du sökte honom Ja. väl? tyvärr är det väldigt svårt att få ta på och prata om det. Så att Ja. han vill väl glömma bort det. Han är väl upptagen med andra sysslor om man säger så. Ja, han har en Ja, hobby där som Typ han håller på. Dumpen. Sen har vi... Den där fischen åker runt överallt tydligen. Ja, det är väl från senaste poster som de tycker att det är skithäftigt att man visar att det här är de riktiga dräkterna. Ja. Och sen, Den där är ju samma som vi såg förut. Jaha, det var samma. Bara. Här där är- fortsätter han att posera Ja, med det är bananerna. en annan i samma Ah. fotosession. Här är en klassiker. Ja, Ja, den där är snygg. Den är snygg. Alltså, Den är den riktigt fick schysst, den den fick du gåshud av. Okej. Ja. Här är en rolig Här. bild. Nu, här titta. ser ni att det liksom, det är ju... Det där är alltså första bänkraden som fotar typ. Ja, det är ju Fan, inte de en ser ju- gammal publik. Jo Den men ser ju alltså du städad ser, ut. jo, men du ser ju nära scenen här till hockeyrinkens Ja. bortre kant. Ja. Så jag förstår att det inte går in mer folk än 3200 pers.
Men det är ju väldigt intressant det där att titta på publiken. Det är ju väldigt ung publik där. Ja, men titta på Ja. den som sitter med jeansväst här närmast på Ja. andra bänkraden. Det ser ut som en liten unge ju. Och bredvid den ser ännu mindre ut. Ja, men de kanske inte hade fått tillräckligt med mjölk, stackarna. Kan du förstora den där bilden lite? För att se? Ännu mer. Ja. Så. Ser du, vad fan, det är ju kids. Han har våfflat frillan också. Så här med Eller är det våfflor. morsan som sitter bredvid där? Ja, eller brorsan. Brorsan som är ser pissasur. jätteroad ut. Att han måste ta med sig sina småbröder. Ser skittråkad ut ju. De där stolarna, det där är ju inte roligt att sitta så där. Okej, du ser väl om du är kort så blir det väl lättare att se kanske. Ja, Det är så. nej, men alltså jag älskar såna här gamla publikbilder. Det är ju Ja. liksom, ja, det är ju underbart alltså. Ja, det var det som var så roligt när vi hade den här årskrönikan 76. När det var någon konsert med mycket gamla grejer innan konserten. Det var riktigt roligt att se. Amerikaner. Hemmagjorda t-shirtar. Ja, och- att det är så här, vad fan är det där för någonting? Då går vi vidare. Här är det Gene igen. Vem är det som är i bakgrunden där? Alltså, du vill veta igen? Heter Lydia, va? Nej, det där är... Nej, det han, där är en karl för fan. Ja, Ja, det är en karl. Sorry. Han har en stor musche vet jag också. Är det inte en fotograf det där? Jag tror att det är han som vi tror att det är. Barry Levine va? Levin, ja precis. Eller Ja, det Levine. kan det vara. Jag tror att det är en fotograf. Jag tror som Bernt säger där. Vad är det här de håller här? Är det mobiltelefon de har i handen? Ja. Någon som Ja, gjort en tycker time jag. travel här. 76 mobiltelefon. Ja, men de har gjort en time travel som Bernt älskar, att man reser Ja. och sånt där. Det är fler som älskar gamla publikbilder. Här har vi Ja. en av de bilderna när de ligger i buskarna. Ja, det är på flygplatsen. Ja, och så kolla också att det som ni måste tänka på, det är det här staketet också. Hur långt det är från dem till staketet. Ja, det är långt. Ja. Och sen ytterligare. Och om du tittar upp till höger så har du till och med en pinne med i bilden. Ja, Hej pinne. Ser du att ja det är grenen. en där. gren med i bilden? Paul, han har ett stort jävla skärp, Paul. Och väldigt vida jeans. Ja. Ja, det var väl sista skriket Ja, då, det är var det inte? Och väldigt... fan har Gene Kiss-t-shirt på sig? Nej, jo, det har han. Ja, har han. Det är dubbel-S Ja. på den där. Fan, det har inte jag sett Han gillar Kiss tydligen. Jo, det ser ut Ja, som det. ja, Ja, Ja. coolt. Ja. Och sen, men de reser lätt där. Det är bara, undrar vad de har i de där väskorna de satt i flygplanet. Där. ja men det är ju det är väl det är liksom deras personliga tillhörigheter. Resten åker ju i de här feta jävla Har ni resväskorna sett och att, har trunkarna. ni sett att Gene har platådojor också? Mm. Ja, det Ja, måste nu man när ha. du säger och Paul ser man inte för hans brallor går ju ända ner till marken. Han har ett jävla sjörövarskärp på sig i alla fall. Och det. Ja, men det har ju Gene också. Han Ja. är ju också sån här Vem är den stor- här personen? Är det Peter Criss, tror jag? Nej, Det är inte det, Peter. det är, vad heter Det är han? någon roadie. Rick Campbell heter Ah, han. Eller okej. Campsey eller... Ja, precis. Och vem är Ja. det här då? Det där Ja, jag har är... sett. Är det inte han Larry... Nu kommer jag inte ihåg vad han Ja, heter. okej. Är det någon i publiken eller våra lyssnare som vet vem det Ja, här är? Paul och Bananer säger han vän. Ja, Paul och Banarne. Det här är samma, de ligger i Ja. buskage och så Men är det någon vänta. jävel som kommer i vägen där också. Tänk nu så här, hur mycket vi zoomar i den här. Och hur mycket Ja, det förstår vi. Det här är ett sånt här jobb du skulle älskat att ha, Bernt. hålla på och zooma, ja. Jag får ta zoombilder för du älskar att hålla på med zoom. Ja, För till höger på bilden är stolpen ifrån Ja, stängslet ju. ja, han plåtar igenom Tänkte vi stängslet. nu? Här är Nej. utanför då när de står där, då kommer det en Gene. Ja, och Paul. Ja, Paul. titta nu. Och sen är det en annan kissgubbe här. Är det Peter? Ja, han står med ryggen emot. Ja, där har vi Peter. Och Gene med sin hårbuske är där borta. Han Ja. ser ju alltid ut som han kommer ut från jävla... Är det här ordet knullrufs kommer ifrån? Ja. Och, Ja. och, Gene, och han har ju en röd scarf på sig också. Det ser Ja. jag på nästa bild. För det.
Ja. Ja, titta där kommer det. Titta där är han ju. Det är ju samma, ser du? Det är exakt Ja. därifrån. Och De kolla. åker direkt. Vad har liksom. han i handen för någonting där uppe? Jag vet inte om det är en ficklampa. Och sen har han, ja det kan det vara för det är ju glas på den här sidan. Det har du rätt i. Det är nog sen är det en sax här eller? En brevkniv kan det vara. Ja. Men du ser, Flashlight. han har ju exakt samma kläder på sig som Ja. på Landvetter, så de har ju åkt direkt till arenan antagligen. Han har en jävla buske till frisyr. Inte på att han inte kan göra så mycket frisyrer i sitt liv. Ja. Paul har ju lättare att göra frisyrer än vad Jean Men har. då var han ju bara fluffig. Och sen har det ju hänt saker med... Här har vi en bild från Kiss i Sverige. Den har ju jag gjort i ordning en gång i tiden. Ser jag. Så jag har lagt dit den där Man ser ju stämpeln. knappt ingenting. Nej, det här är en av de bilder som var väldigt skit och Men skadad. det ser jävligt trångt ut där. Ja, för det här är Satt skada framkallningen. Jo, men satt inte alla ner på stolar? Det ser ju skittrångt ut. Det ser ut som alla står upp. Ja, men jag tror att de kastade bort stolarna. Och Lydia så satt bara och stirrade. Det stämmer ju inte när den här bilden kommer. Nej. Då faller ju den teorin. Så att Lydia hittar på efteråt någonting. Att hon skulle göra häftigast historier om Europa. Det är som vanligt. Här har vi också en bild där. Titta, du ser ju det här. De står ju... Här är säkerhetsvakter här nere. Han är jättenervös. Oj, oj, oj. Vad händer? Här är någon med headset också. Det här är inte bra. Och Paul, han gör sina vanliga Det här är under Deuce, ser det ut så. Ja, när de gör den här... Det är det enda gång huvudena går så där på de där två. Ja. Häftig bild. Då är det väldigt i början av konserten. Och det är ju för öppningslådan så. Ja. Ja. Och här har vi... Ja, vad har vi här? Fast- Ja, det är fast- Jean. Fast Det är här- Dregel-Jean det här, va? Ja. Fast det här är ju en typisk bild. Ja, nu är det lite suddig. Nej, den är inte suddig. Du ser ju blodet här. Bert. Det är inte hans tunga som är sådär lång. Ja, nej. Men vad jag försöker säga är att bilderna på den här tiden, när man tog bilder så var scenen ofta väldigt mörk. Och sen så hade man ju de här ärthjärnorna som hade blixt på och som tänkte att nu blir det bra bilder. Men oftast på den här tiden så körde man ljuset bakifrån och inte hade och liksom det- spottarna Men framifrån. tänk på att kamerorna klarade inte av det. Du kräver lite för mycket av kamerorna och filmen och alltihopa och sånt här. Och samma ja. problem hade de ju på Destroyer-turnén när Ja. de införde den i USA, så var det ju jäkligt mörka bilder. Alltså det var ju jättedålig ljussättning. Ja, för för de att se ändrade ju hela- sen till Rock'n'Roll Over-turnén. Då hade de ju satt frontlights istället. Då var det en helt annan Precis. sak. Här är en läcker bild. Här är publiken lugn, för då får han stå i fred här. Ja, Här men jag finns det tror att ingen det är publik. kravallstaket längst Ja, men fram. här har inte publiken sprungit. De sitter fortfarande. Sen springer de fram där. Ja, så du menar att det händer något under konserten? Ja, men jag vet ju själv hur jag var på Simple Minds. Det var stolar. Och sen kom Simple Minds och sa till Gabriel, res dig, nu ska vi längst fram. Och då gick vi precis till staketet och stod och diggade. Inte fan sitter jag i en stol. Vad ville Bernt säga? Ja, nej, jag ville säga så här. Jag kommer ihåg när man skulle köpa film på den här tiden till sin kamera. Och så frågar man fotomästaren i fotoaffären. Jag ska på konsert och jag ska ta bilder ifrån konserten. Och då hör man, ja du ska ha en 1200 ASA som du ska pressa sen till 200 ASA. Jag hade ju ingen aning om vad de snackade om, men jag gjorde ju som han sa. Varför Jag frågar tog- du inte då? Därför att det som han sa var, köp du 1000 eller 1200 ASA-filmen, sätt den i din kamera och sen så ställer du in ASAt manuellt på 200. Det var vad han sa. Ja, jag hade en sån här jävla pocketkamera i Ja, grenen. då är det kört. Det är I jättesvårt. grenen. Ja, Ja. men det går. Men, Men titta här, stearinljusen är med. ja. Ja. Är inte den här scenen lite, ganska låg alltså? Ja, jo, det kan man väl säga. Visst är den det? Här har du så här puffare. Ja, eldspuffare. Men de har ju sina saftblandare där. Ja. Men den här konsumtionen av stearinljus, vad använder de för ljus tror ni? Vanliga stearinljus. Ja, men de är ju alltid fina och ståtliga. Ja, men jag tror de bytte till varje konsert. Så att det var nya. Stearinkontot var dyrt. Ja. Så den togs bort i Destroyer-turnén. Ja. Så att det är en läcker bild ändå. Titta Ja, vad det är fina vågor han har i håret. Han har vattenkammare. Vad har han i handen där? Borrmaskin ser det ut som. Vad fan har han i handen? Vänta, vad är detta?
Här står det ju foto på honom. Han har blixt. Eller, Ja, Här Ja, står det det är det. foto. Han har fått en armbindel som det står foto på. Har ni sett? ja. Ja, men det är ju det är fy skäms att ha blixt. Ja, det är därför han tittar på publiken. Alltså, Publiken buar. Så här, bu. Jag har aldrig tittat på de här bilderna på det här sättet någonsin. Man hittar nya grejer hela tiden. Så vad fan är det här liksom? Här är en läcker bild. Oj, oj, oj. Titta. Här är erotik, eller hur Johan? ja, men absolut. Han ser Titta. ju... Bananer. Fan, Han, ser ju han, farlig ut. han biter till läppen där ordentligt. Så här. Ja. Ja, den där vill man inte möta en mörkren. Jo. Då blir det spännande. Titta här. I'm a på- Kiss-fan. oj, I'm a oj, oj. Kiss-fan. Oh, Kolla på. Där ser vi loggan. Loggan, precis. Loggan är med Ja. där. Titta, snyggt. den är tänd också. Ja. Och här ser vi de här lamporna bakifrån. Men det finns ju lampor framifrån eftersom Paul är lyst upp också. Men man, det är Fast mycket. det är fler ljus bakifrån. Det gör att det blir skit när man tittar. Fast det här är bättre än på Destroyer-turnén. För på Destroyer-turnén så var det helt svart Ja, på ja, scenen. då var det jättedumt. Det var Ja. jättedumt. Ja, det är väldigt mörka bilder vi har från Destroyer-turnén. Vi Ja. har tittar vi här så ser vi ju en katt där bakom. Ja, Ser ni det? bakom trumman. Där är katten. Han sitter där med bakom trummen och spelar. Då var han ju fortfarande en het trummis. Absolut. Tillhörde världens bästa. Ja, det här är ju bara några månader efter Detroit som vi tittade på. Det är ju bara... Ja, här får du zooma. Är det här före eller dagen efter konserten? Det är okänt. Men det är i Göteborg i varje fall. För han har den där posten där också. Ja. Ja. Och här ser vi filmrullar. Alltså har vi en fotograf. Jag ser honom där han Där är är i Levin. mitten. Ja. Levin är i mitten. Ja. Så att, vad är det mer de har här nu? Vad är det här för någonting? Jag tror att det där är... Det där är nog såna här som man har objektiv i. Ja, det är det. Ja, Kameraväska. och sen ser det ut som att det är någon typ dagstidning. Ja. Ja. Där det står att de är sämre än Spöktåget. Nej, det kan det inte vara, för det är inte den spelningen. Och det är poster, det är filmrullar. Och det är en jäkla Kan, massa objektiv. kan ju vara dagen efter Men det är ju fula hängen här. Så är det här ett hotellrum eller är det på Skandinavien? Det ska vara på hotellrummet. Det ska vara på hotellrummet? Ja. Okej. De här, kommer ni ihåg de här fula lampjävlarna? Ja, Fy fan, de är dyra idag. och så gula tecken över sängarna. Ja, det är konstigt att det inte är Det var ju bruna. Det är Konstigt att det inte är 70 bruna väggar också. Men det är ju 70-tal, det var ju gult och brunt. Det var ju den tiden, herregud. Det är en som har en Gröna Lunds-fråga här som vi kan ta snart, för vi ska snart byta Vänta, konsert. det är någon Jimmy. Ja, vi ska byta konsert, så behåll den ett men, tag till. nej, men det är någon som frågar om ljudet på Ja, konserten. men det är Gröna Lunds-konserten, för det är bara där Bernt var. Jaha, Ja, okej. ja. Titta här, det här är ju... Där Oj. är grym också. Den där var väl med i... Berätta här nu Johan, vad är det du attraheras kvällstidningen, av va? den här bilden? Vad är det som du Nej, attraheras men han av? ser ju så jävla rå ut. Är det det Jean ska Ja, men- vara? Ska han vara då? Ja, nej, men alltså ser han ju riktigt jäkla rå ut. Jag har för mig att den här var väl med i någon kvällstidning, GT, Ja, det stämmer. på någon recension tror jag. Ja, för det är grovt På raster på spel. det här. Det är på här... spelningen. Det är den här tiden som har satt min förälskelse till Jean hela mitt liv. Det är exakt det här som har tilltalat mig. Du gillar blodiga saker alltså? Nej, det Från behöver inte vara 76. Ja, men alltså just det här. Alltså, om man tittar Men liksom... i högklackat Nej, och men alltså, svart läder. om jag ska vara riktigt ärlig, jag har inte brytt mig så mycket om de andra Kiss-medlemmarna faktiskt. Jag har haft, det märker du på alla bilder jag skickar, så är det alltid Jean Det på är alla en som bilder. undrar här om inte tidningen ser ut som... Vi ska se här. New Musical Express. Ja, är det tidningen som kanske låg på den andra bilden? Det kan nog vara den han menar. Jag har för mig att den här bilden Den här. är med på någon recension. Den här, jag tror att det är den här Ja. han menar. Den kan Ja. absolut. Jag tror Ja, inte du den menar var med i någon svensk Den, för, att tidning. för det är ju bandbilder Ja. och det kan Ja. vara som Ja, det. så kan det ju vara. Mycket bra spaning, det där gillar vi.
Ja. Sånt där tycker vi Keep, om. keep it Det up. betyder att de är engagerade också. Ja, Titta så att, på men det är bilderna. det som är roligt att titta. Och det är just, det här är ju också, om man ska titta här, det är ju helt annan, vad är det för typ av, är det vanlig 130, det här vanliga? Nej, det här är väl en större Men- rulle. Det där är en annan. Ja. Det här, vänta, inte det här, de här... vad fan heter Är det de? Småbilds- mellanformat eller? Ja, men tack. Är inte det, Det var- där en sån här liten behållare för filmen? Nej, va? det där är väl filmrulle. Jaha. det, är ser ut ett som större, film. det är ett större negativformat. Ja. Det där är Kodak i alla fall. De hade orange och gul, kommer jag ihåg. Kodak. Och sånt. Där. Sen kom ju de här japanska Fuji, de kunde ju pressa väldigt mycket filmer. Det var alla bilder vi hade från Göteborg. Det Jävla finns ju borg. massa fler också. Ja, det men- finns det, men det men var vi hade här. det var kul att titta på dem. Men det här var ju första gången folk fick se jeans spy blod och blåsa eld och grejer. Japp. Och, Ja, det var ju läskigt. ja, och de fick se Ace göra dundersolon och Peter Criss dundersolo och alltihopa och sånt här. Och 100 000, det är ju otroliga grejer det här. Ja. Ja. Det är synd bara att det inte finns någon film från det här. Det hade varit mumma att ha det också. Alltså. Ja, jag såg att du hade ljud, men ni säger att det var så katastrof. Ja, det är så jäkla dåligt. Så det ska vi inte, det hoppar vi. Ja, nej. Jag Men har- samtidigt får man vara glad att det finns någonting Absolut, inspelat. Men absolut. som sagt var, sitter någon med en mastertape så kan Ja, ni höra gärna av er. soundboard. Ja, Johan, ta det Ja, lugnt. det här nu. också. Tänk på hjärtat ditt. Du är direkt ute på djupt vatten på alla saker här nu. Ja. Men ska vi gå då till nästa konsert då, som blir del 2 i vårt kapitel, här, kapitel 2. Kaoset på Gröna Lund, 28 maj. De var ju på Skansen och sen hamnade de på Gröna Lund. Ja. Och då är det 15 000 någonting. Det går olika. 600. Vissa säger Ja, 600, andra säger lite 800 högre. säger jag. Jag har 15, hört, 8. jag har hört ännu 500. högre siffror. Och sen officiellt, 32 000. eller icke-officiell siffra är väl 1 miljon som var där och tittade. Jaha, ja. Så- Men så måste det ju vara eftersom alla har ju varit där. Alla Ja, var det där. är konstigt för det stämmer ju inte. Men vi vet ju att det var kändisar där i alla fall. Nanne Grönvall var där. Ja, hon stod längst fram. Ja, Joey Tempest och John Norum var där. Gitarristen som kommer till Europe, vad hette han? Hette han Key Marcello? Eller? Marcello. Ja, han var där. Kjell Löfbom. Ja, men nu säger vi artistnamnet. Key Marcello så att alla Ja, vet. Key De Marcello. var där. Ja. Uggla var väl där också? Och, Magnus Uggla. Var han? Ja, enligt manus var han där. Ja, ja. Dr. Love är lite sen och vill ha en sammanfattning vad vi pratar om. Jag trodde det, nu är det så här Dr. Love att nu blir du Det kan ordinerad. du Och, glömma. du får titta. Vi har precis varit och tittat på Göteborg och vi är på väg in i Gröna Lund. Spöktåg och allt möjligt och vi ska titta på den här grejen. Men ska vi prata om myten som vi måste spräcka här nu, Bernt? Som du har ju nämnt det redan att Jean blåste eld, punkt slut. Det finns 2 ingenting gånger. annat. 2 gånger till och med. Ja, det finns ju 2 filmer så det måste vara 2 gånger. Jaha, nu var det Göteborgs humor. En gång. Fan vad du är dålig, Bernt. Usch. Ja. Usch. Finns det någonting mer förutom att du gick och klagade för att det var trångt och Det publiken finns- var vild? Det finns en till myt som handlar om att Gene Simmons hade sparkat på någon fotograf. Ja, vissa Som inte säger heller- det är en som inte heller var fotograf. sant. Jo, men en fotograf blir skadad. För de som tittar på morgonfilmen, då Ja. visar vi ju var vi har fotodiket. Ja. Och frågan är som sagt, är det som så att de som är där inte kan hålla sig i styr utan de blir skadligt Men upphetsade? det finns en bild där Jean slänger fram dojan. Ja, Men då är frågan, är det i början av konserten när fotograferna är där eller inte? ja. Och det vet vi ju inte. Nej. Så att det stod ju i tidningen att en fotograf vart skadad av Kiss. Det står i Expressen. Det har jag missat Det under alla år. står lite smått så här, för jag kollade upp det och det står lite smått. Skadad. Oj, oj, oj. Ja, men frågan är vart han skadad utav publiken som pressade eller vad det var. För att
Hade det varit Kiss så borde det blivit lite större rubriker. Det var inte tycker jag. publiken för de hade ju kravallstaket emellan. Ja, men de kanske drog och slet i fotograf. Du är i vägen din jävel. En fotograf, det var ju så här att det här är ju den tiden som man inte har ordningsvakt utan man har poliser Ja. som Ja. trycker tillbaks publiken. Det ser Och man det är ju på lite, vissa bilder. Ja. ja, Vad kostar det då, Bernt? det kostade mig ingenting. Det berättar jag imorgon. Men det var ju 15 kronor i entré. Myglade du bara in där? Jag tror att jag berättade inte jag det i filmen. Ja, men det kanske, ja, men nu har ju kanske inte alla sett filmen så Nej. du kanske kan berätta det Det igen. var nämligen så här. På den här tiden så hade Gröna Lund fri entré för barn upp till 12 år. Ja. Och självklart så hade jag inte fyllt 12. Okej. Så att jag gick ju in utan Så att det, betala. men behövde man inte ha med målsman då? Eller något sånt Nej, där? nej, för fan. Det är trams. På Målsman den var ju tiden hemma. litade man på alla att det var helt okej. Idag litar man ju inte på något. Nej. Och sen var det så för de som hade fyllt 12, de fick betala 15 kronor per näsa. Ja, okej. Men jag kan säga att jag betalade ingenting. Vad är det med inflammationsbarometern? Är det ungefär 50 kronor idag? Det är Kan väl det någon vara som- ligga det är någon som- någonstans? Där? Något Någon sånt. får träffa hem den. Va? Så att det är Och väl det är en... mycket, 50 kronor. Sen måste jag säga, finns det en otrolig myt som folk ibland säger när jag Ja. säger att det här inte stämmer. Och så, Vad är det? det handlar om biljetterna, att det fanns biljetter. Alltså, och det här är så jävla jobbigt att hålla på och argumentera om. För att de som gick in ifrån den vanliga entrén, de hade inga biljetter. De som hade biljetter var speciellt inbjudna. De hade biljetter. Okej, så du menar Och- att det kom speciellt inbjudna via den andra ingången via Ja, som finns på den gamla delen vid Lilla scen till höger om den, eller till vänster om Lilla scen Ja. då? Ja, Och- okej. och problemet blir ju nu att det finns ju ett antal olika biljetter som har figurerat. Och jag vet inte om vi har några nu till sändningen, men för de som är ute och letar på nätet så finns det olika biljetter från den här konserten. Det finns en bild tror jag på 76-podden vi gjorde. Ja. Biljett. Ja, det är en biljett med det. Men det kan ju vara en VIP-biljett. Här är en som tycker att du måste ha haft jävla bra ballar att du går in gratis och så klagar du till och med för alltihopa. Mycket bra observerat. Bernt hade baller. Jag var besviken. Och sen gå och störa Kiss i själva akten sen och vilja träffa dem. Och det är väldigt Ja, konstigt. det vart så. Ja. Men också på den här tiden så alla åkattraktioner stod ju still när det Ja. var konserter. Så att, Och på den tiden så fanns ju fortfarande, och det kommer jag ihåg att Mark var lite överraskad över, Pariserhjulet fanns. Så att Ja. de som Ja. var riktiga vippare, de var ju högst upp på Pariserhjulet. En av dem som var högst upp, det är en väldigt välkänd farbror som heter Robert Hultman. Aha. Robert Hultman var label manager för Kiss hos Polygram, Polygram. Under många år. Skalman. Ja, och 1976 så sitter han och tar bilder. En av dem är tagen uppifrån Pariserhjulet. För de som var fanclubsmedlemmar i Kiss Fan Service i början på 1978 så finns det ett fett reportage om den här konserten. Med mycket bilder ifrån bland annat Robert Hultmans fatabur. Men finns de där bilderna tillgängliga någonstans? Ja, i Kiss Fan Service News Ja, men 1978. någon Det är där annanstans? bara. Ja, Bernt då- har gömt dem sen. De finns i min pärm. Tittade inte vi på dem i... Vi hade Ja, en- du började visa bilder från helt fel period Ja, där. Och så vi fick säga, nu lugnar du ner dig. Det kom Dynasty-bilder. Ja, vi Skitbra. fick Ja, be ja. lugna dig. Du har den här hybrisen när du spårar ur lite och sånt här. Nej, Men om man sitter i Pariserhjulet, vad händer när man blir kissnödig? Då hänger får man man väl ut kissa. den.
Nej, det kan man ju inte göra där. Det sitter ju andra i Jo den här vagnen också. Ja, så men att de säga. blir lite överraskade bara. De blir överraskade, okej. Jaha, du har varit där uppe förut då. Okej, ja där ser man. Men det var ju kravaller lite också. Det var ju många som vart lite klämda och skrek och svimmade där på den här Ja, det var konserten. det. Såg du någonting Bernt? Nej, eftersom det var så pass, inte kaotiskt, men så pass... När de väl hade börjat, det trycktes ju på bakifrån jättemycket. För alla ville ju komma fram och se, speciellt de som var längst bak. Och det kan jag inte riktigt förstå hur man tänker, att man ska fram. Ja, men vi har ju inte utvecklats någonting. Det är fortfarande samma sak. Jag Det vet, vet inte, jag. jag vet inte Bernt om du kommer ihåg det, men alltså, när jag såg Bob Marley där på 80-talet, då satt ju alltså folk i träden och det Ja, var Det folk gjorde på de här tak. också. Ja, de gjorde det. Och jag kan ju säga så här, Anders Tengner. Jag vet allt. Och jag tänker berätta allting nu. Ja, vad ska du säga då? Om du inte tittar förstås, och så är du med i chatten. För då har du chans Nej, att stoppa ingen det här. annan. Vad är det du ska säga du då, om Anders? Vad gjorde Anders då? Han och hans kompis Kekke, och jag tror att... Jag är osäker på om han hade lillebrorsan med sig eller om det var en kamrat. Ja. Men de hade hittat en parkbänk som de stod upp på. Aha. Men det är ju svårt att stå upp på en parkbänk ifall man är alldeles till sig i trasorna. Då kan man inte stå på den där. Och plus att folk kommer ju upp och ska också stå där med dig. Men de hade hittat den här parkbänken i alla fall som de stod på. Kände du honom då? Nej, jag Nej, kände honom... Det var innan. Gud, måste jag tänka efter. Det var det... Kanske ett halvår senare. Ja, halvår senare. Okej. När du hade redan startat fanklubben och alltihopa där. Ja, och han var sur. Ja. Men, Jag glömde säga en kändis som Ja. också var där. Det var Magnus Uggla. Han var jag sa ju det. Sa du det? Att han var spanade hypen där. Ja. Men alltså när man tittar på de här bilderna som är fotade uppe från scenen över publiken, alltså det är ju galet mycket folk där alltså. Ska vi titta lite på bilder eller vill ni se videos eller vad vill ni se? Videorna har vi ju sett. Bilderna vill vi se. Det finns ju 3 olika filmer. Vi kan titta. Finns det 3 olika Nej, filmer? 3. Ja. 2. 3. Källa på det. Det finns 3 Ja, Marco delar. har de 3. Ja, de är olika långa. Vi ska Ja, se och de här. är från lite olika vinklar allihopa också. Det Det, finns är en- 3 olika. Är de från en olika som- vinklar alltid? Ja. En som skakar, en som inte skakar. Okej. Vi ska Så, se här. och så har du en till, eller hur? Jag ska se om jag kan skicka upp den så att den går via den här grejen istället. Här då. Så, men du hade ju en positiv grej. Du hade ju tänkt till där när du var där, Bernt, vet jag. För det pratar om i podden att du hade ju dina häftiga platådojor Ja. och stod där. Jag klippte ju inte sönder mina, som en del andra gjorde. Så hur höga var de? Hur mycket ökade de på din längd då? Ja, så där ungefär skulle jag tro. Såg du över alla då eller? Nej, de var Nej, ju det var- längre. De hade ju också platåskor. Alltså, Jag kan ju dra den där grejen som jag berättade för några år sedan. Det här med det gick ju snack om att SVT hade varit där och spelat in delar av konserten. Ja. ja, Jo, det är tjena vad de mycket inte hade prat. varit. Och jag var ju i kontakt med dem och försökte få tag i grejerna. Men det fanns ju ingenting av det där alltså. Det är konstigt att de inte var där när det ändå var en så stor medial hype om, Ja. runt Ja, kring men att det var den nazister på scen och allt det här. Jag kan säga så att den enda gången som de faktiskt var där, det var, jag är osäker på det, 74. Då var nämligen Eric Clapton. Han hade precis separerat från sitt band och han kommer ut på scenen och har ett stort ölglas och så önskar alla välkomna. Den konserten finns till en viss del Okej. inspelad utav SVT. Men det är ytterst sällan som de var på Gröna Lund. Och sen om det berodde på, ja, vad det nu var, det vet inte jag. Ska vi titta lite på videon här nu? Ja, Är ni beredda? får se vilken du tar av dem. Ja, precis. Kom. Titta.
Det är ett jävla tjattrande för publiken. Ja. Men de höll faktiskt inte käften. De Nej. pratade så jävla mycket. Så skadligt upphetsade. Det här var väl den filmen du använde till morgonsändningen, va? Ja, mycket. Det var ju tur att det inte regnade, för då hade de blivit blöta. Ja. Taket går ju inte över hela vägen. Kolla, Peter Chris. Oj. Alltså undrar hur Kiss kände så här. När de har spelat på små ställen och så helt plötsligt kommer de till ställen där det liksom är massor med folk. Och så de jävla blomlådorna. Ja, de är fina. Du ska inte dissa dem. Klassiker. Får du några minnen, Bert, när du ser det där? Ja, framför allt när han står och ropar. Ja. Att man ska ropa tillbaka som att man tror på rock'n'roll. Ja. För det där kommer jag ihåg så jävla väl, och även trumsolot. För att jag var otroligt förtjust i trumsolot på 100 000 years på liveplattan när den kom. Okej. Den har jag ju kört sjukt ohederligt många gånger. Och sen så älskar jag fasförskjutningar, och de har ju de jävla fasförskjutningarna med även när de kör live. Vilket tyder på att då är ju inte kanske inte ens trummorna är live, utan att de är inspelade. Jag vet inte. Det var en del andra saker jag tänkte på här. Jo, när man pratar om det här med 8 mm film, så en del kan ju tycka att det är väldigt ryckigt, och andra undrar över vad är det för musik som man har hittat. Och jag menar, de här är ju stumma från början, och när det hade en sån här 8 mm, du höll in ungefär som ett pistol. Ja. Och så var den igång i typ 30 sekunder om du tryckte en gång. Och då fick du det du fick på de här 30 sekunderna. Så fick du trycka igen och igen. Men det var ju dyrt som fan såna här. Och de var ju, en sån här rulle är väl en 3-4 minuter bara. Så att man var ju oerhört restriktiv med att man spelade in något överhuvudtaget. Och sen då att du måste hitta en bootleg med motsvarande ljud. Och ibland hittar man inte. Nej, men många Men i av de här Stockholms fall. Ja, många Super 8-filmer som det inte finns ljudupptagningar på, så tar man ju någon ljudupptagning från några dagar innan eller efter, bara för att få någon form av ljud på dem. Ja. Så att men mycket av det här är ju senare, eller tagit senare delen på kvällen, och man märker också hur fort det blir mörkt. Ja. Och det är ju riktigt jävla mörkt på de här. Hade du slitit upp en iPhone eller en Android-telefon idag, det hade aldrig blivit mörkt. För idag har vi andra grejer. Ja, men samtidigt så de behövde så himla mycket ljus då. Men de var ju väldigt bra kvalitet. Hade du en lite dyrare sån, så var den bättre än VHS-kameran som kom på 80-talet. Ja. Och filma. Det var bättre kvalitet på en Super 8 många gånger. Så att det ser man ju på alla de här filmerna som finns från USA-spelningar och sånt där. Mycket fina grejer och sånt där.
Ska vi börja titta på bilder från Grönan? Det kan vi göra. Johan är tänd här nu på att få Jajamän. se. Han har aldrig sett de här bilderna förut, så det är första Nej. gången han ska få se bilder från Grönan. Yes. Ser ni? Ja. Det är en ace där då. Ja. Han Holy solo va? smoke. Ja, Mm. Ja. Holy smoke. Ja. den är läcker. Ja. Mm. Eller? Ja. Men det ser ut som det är ganska ljust där i bakgrunden. Alltså att det är inte jättemörkt. Nej, det är... Hur Ja. kan man bara få bilden att titta på? Vänta ska vi se. Stäng fönster, minimera. Det är helt andra saker. Helskärm. Elskärm. Nej, nu vart det konstigt här nu. Han kom tillbaka. Jaha, ja, okej, det funkar det här också då. Ser ni någonting? Ja, titta. Nu. Oj, oj, oj. Så, nu Det- kommer Jean här. Den där bilden tog ju han som sålde bilder på Kissing Time. Ah, den fotografen. Ja. Okej. Ah. Han har lyckats fånga den innan blodet tar i någonstans. Men det var ju så den här bilden vi såg från Göteborg. Där var det ju också det här blodstrecket. Ja, precis. Fast det syntes dåligt på den, men här. Och sen är ju sminkningen på han bra också. Ja, fy fan. Ja. Ja, det är rätta sminkningen där. Den är ju fantastisk den Aha. här bilden. Är du blöt i näsan utan där då? Ja. Där har vi, titta! Här har vi de här, polisen. här har vi de här ungdomarna som är alldeles till sig då. Ja. Men då- har vi de är- henne med där? Ja, jag vet inte, det ser ut som... Vad fan har de kommit innanför kravallstaketet? Ja, men det här kan ju vara de som de har lyft upp. Ja, men då fick ju de vänta. värsta VIP-platserna helt plötsligt. Vänta, Ja, ja, men tror det är nog bara en kort stund. Du behöver inte vara orolig för det. Vänta, fan, nu vart det så här jättekonstigt. det här. För det är kant i kant. Fan, vad problematiskt. det här. Vad är det nu? Vad händer nu då? Syns det någonting? eller? Ja, det syns. Ja, då. Okej. För nu kan du ju förstora bilden och bara Ja. dra i den, tror jag. Vart det större på skärmen nu? Ja, men Ja. lite grann. Mm. Lite grann? Okej, då så. Kravallstaket, ja precis. Vänta, Ja. ska vi... Det är... Menar du inte det? Vad skulle det vara, Nanne Grönvall eller vad då? Nej, jag bara undrar om det är det. Vem då av dem? Hon som skriker där? Hon som är lite blond. Det där? Ja. Nej, Ja. det där är inte Nanne. Nej. Tänk på att hon var mycket yngre också. Nej, det är inte hon. Det ser... Polisen tycker att det är lite störande med konfettin med min uniform. Det här går inte. Jag ska se. Vad är det här för Alltså, kille? det är så jädras mycket folk innanför kravallstaketet. Det här är kravallstaketet. Ja, Vad är det här för lyxlirare som är här med fula bruna kostymer och får stå där? Är det Ingen pressen som är... Fick de vara där hela konserten, Bernt? Kommer du ihåg det? Nej, det vet inte jag. Vad är Jag- det där för nissar då? Är det nej, speciellt? för konfetti kommer i Rock'n'Roll Night, så det här är ju slutet. Ja. Mm. Han är glad där, den där killen här. Ja. Han är riktigt glad. Och här är någon som skriker Jean, ta mig! Ja, säger han. Och tjejen till vänster, hon håller för näsan för hans Ja, handböcker. hon kanske fick ett slag i ansiktet av honom. Jag tror det nästan. Stackars. Här är en fin bild också. Ja. När de står och spelar där. Oj, titta vad fint. Ja, de spelar tillsammans. Det här är efter blodreglet också. Titta, Precis. ja, blod i ansiktet där. Ja. De koncentrerar sig. Ja. Ja. Och här, titta där. Ej skriker, kom igen då. Svensson. Ja. Kan ju boogie eller vad de säger alltid. Här ser vi den här mörka himlen som Bernt pratar om. Ja. Dåtidens kameror. Idag hade det sett mycket ljusare ut. Precis. För maj är väldigt ljus månad. Ja. Ja. Vad tror du om en lite AI på den där, Marco? Nej, det ska vi inte ha. Vi ska inte förstöra någonting. Titta här. Alltså. Det är Vad tråkigt. vad är det? Här är också efter dregelbild. Ja. Men det här måste ju vara fotografer som har fått komma in på 100 000 years. För det här är ju vid Ja, det är ju blommorna och allting. så det- men då vart de ju inte utkörda fotograferna Nej. någonsin.
Det kan ju vara så här också att de faktiskt inte fick ut dem av olika skäl. De får stå där och dela konserter. Ja, det kanske inte fanns plats att få ut dem. Ja, men det var ju lyxigt problem det då. Ja. Här är Paul. Mm. Fin bild på Paul där. Här har vi en som har fått en rosa skiftning på sin rödkanal. Röda på filmen har fortsatt. Det här är en Instamatic-bild Ja. som någon har beskurit så att den blir widescreen. Här ser vi lite högtalarna och det är saftblandarna. Peter Criss där bak. De står och med ryggen bak. Gör de Deuce här? Kan det här vara början av konserten? Nej, Men då skulle Ace och... Nej, det kan vara i solodelen. För då står Gene och Paul själva. Ja, då står de ju där då. Det här kan vara första låten faktiskt. Här har vi en klassisk bild med rök och grejer. Och en blomrabatt här nere. Titta vad fint. Ja. Den saknar vi. Det är tacksamt för det är lätt att identifiera bilderna med den där blomsterrabatten där. Hur mycket fick de i rabatt? Han ser smal ut, Ace här. Det är inte Ja, mycket men till karl det där var- inte. Nej, men det sa ju till och med Eddie Kramer om honom 73. Att när han vände på sig så såg man honom. Nej, så. Här har vi Gene. Ja, den där är... Han ser så jävla elak ut på den där bilden. Nej. Jo, titta. Nej, så farlig är han väl inte. Den är tagen med rätt så enkel kamera, den där bilden. Ja. Här har vi en liten bild här, så vi kan se så där. Titta. En Instamatic till. En fin bild där. Det måste vara samma person som tog förut. Där. Antagligen. Här är en professionell bild, bara att den är liten. Ja. Paul står där med sina trikåer. De sitter jävligt åt hans trikåer alltid. Man ser ju muskulaturen där. Ja. Och här är det bak. Det är ju samma, fast det är en annan fotograf som har tagit samma session som det var förut. Men här står ju Peter Criss med... Är det här... Då är det undrar om inte det är Black Diamond. Ja, det kan det vara. Det kan det vara. Kissloggan var det där lilla. Ja, det var det som fick plats. Ja, everything. Och så har vi en jean. Och det här skulle man ju kunna påstå att det är vad som helst, men tittar man här uppe så avslöjar det att det är Gröna Lund-taket där uppe. Ja, det är på sträckan, ja precis. Ja, på sträckan där. Ja. För det ser man på nästa bild som kommer här. Då. Precis. Här är sträckan. Då. En fin bild. Ja, Fast jag gillar idag har det. de inga streck kvar. Nej. Utan de har ju byggt om scenen. Ja. Det är en riktigt dålig kamera här. Alltså. Uff. Här ser vi det här fina. Det gick så där. Och det är en väldigt liten scen. Peter Criss, det här är en läcker bild. Oj, oj, oj. Det där. Mycket zoom. Peter Criss är nöjd här. Den är riktigt fin. Här kommer lite publikbilder. Klassisk. Då ser man ju att det är ju jävla med... Det är hur mycket folk som Ja, helst. men det är ju hur mycket småttingar som helst också. Ja. Ser ni trädet förresten? Där Ja. var också folk uppe i. Ja, det ser man här uppe. Ja. Det är huvuden här uppe. Ja, de har hittat platser där. Fan, det har inte jag tänkt på att det är så mycket unga. Kolla, det är... Ja, det är ju de här jackorna man hade på den tiden. Och det här är ju en bit ifrån scenen också. Ja. Ja. Här är på väg mot hyllan. Ja, knökfullt liksom. Och sen så sagt, kolla på hur unga många talar. Ja. Här är Kiss-generationen som köper allt sen. Och vissa av de här blir extrema vinylsamlare. Här har vi den gamla scenen då. Precis. Och Den tyvärr är ju bilden tagen med en blixt. Så Ja. puff här på ryggarna. Men här ser vi jättesmå, vilken liten publik, ung publik det är alltså. Ja. Och det här är ju ganska långt ifrån scenen också. Är du med på bild, Bernt, här? Ja, någonstans där. Ja, om du ser någon det ryker i öronen på så är det Bernt. Sture tycker inte att det var så viktigt att titta på konserten här nu. Han Nej, tittar han hade annat för sig. ja. Han har hittat en brud som han tyckte Det ser ju ut som många av de här sitter på axlarna på andra. Ja, Precis. Och den så var det. Här är ju totalt förbjudet nu. För det. Då får du en ficklampa i ansiktet nu för tiden. Ajabaja. Här har du ännu mer bilder där. Här verkar... Ja, här titta. Det är trånga jeansjackor.
Här är någon som har en puff-tjofräs här. Med päls. Ja, Ja, det är kallt. ja. Ja, ja. Lite kyligt där. Då måste man ha puff. Här är det trädet här. Där, titta, här ser vi Ja, lite där- yngre. Lite där. ynglingar där. Det är inte Bernt som är där uppe. Är det här Nej. Bernt då? Långt och stripigt hår där. Ja, det var det säkert. Är det där i bakgrunden? Är det Jampen som ligger där? Jampen. 21 Jump. Ja. De hade ju såna här... Diskotek. Ja. Ja, nej, Ja, det hade de ju länge här. Vem ser vi med på den här bilden? Nu ska kisskunskaperna. Vem har vi här bak? Det är ju... Det är ju John Hart, Japp, bra Johan. livvakten. Livvakter, han vaktar Jean här. jag trodde för en Ja. sekund att ni skulle säga John Holmes. Och så John Nej, och så var jag kommer vi precis in på väg på att säga porren nej. igen då. Ja, Bernt är alltid där och seglar. Här titta, här har vi en svartvit bild på den här. Då vart det mycket. Nu, här ser vi då. Kolla. Här har vi en som spanar. Har vi någon som är högre upp i En? trädet? Ja, det ligger Där. någon framför honom också. Ja. Ja. Ser benet på han. Det verkar Jävlar. vara Det folk ligger i till ett hela trädet. bandelag i det trädet. Här har vi de här. Nej, vad tog du vägen? De här står på någonting misstänker jag. Ja. Är det, Antingen- är det parkbänken Anders Tegner och de har? Alltså nu ska vi se här. Kan det vara? Är det Anders Tegner i publiken? Där? Kolla killen. Ja, nu pekar jag på min skärm. Ja. Ehm, Är han nej, bra. nej, där. Gå till höger. Stopp. den? Kan det Jag där säger vara inte att- Anders? jag Hade han en säger sån här reflex på jackan? Anders, har du reflex på jackan på den tiden? För det här är bänken som jag snackar om. Ja. Och de är ju några stycken där och knuffas. Och håller Ja. på. Nej, men de åker ju i backen ibland också. Ja, men det här är ju jättetråkigt för den här stackaren som är här med fiskarmössan här nu. Ja. Han ser ingenting, han de ser bara- 4 häckar. Fy fan, vad hela. Men tittar vi sen lite längre bort på bilden här, hit bort, så ser vi ju att det är fullt med publik här borta. Ja, Ja, ja. hur mycket som helst. Ja. Och det är ju fina 70-talsfrisyrer på allihopa här. Ja, det är Jampen som ligger där bakom Ja, diskotek Jampen. Ja, ja, Alltså de ser ju ut, alla ser ju ut som bröderna Lejonhjärta på den här tiden. ja. Skorpan. Lejonhjärta. Och det spelar ingen, Skorpan va? ja, och det spelar ingen roll ifall du var kille eller tjej. Här hade vi en snygg bild igen, titta. Efter dregel, han har dregel där. Regnskyddet, blåsskyddet där. Snygg bild. Ja, den är cool den där. Vad har vi här då? Titta, det här har inte jag sett. Här är en udda bild. Det är från Grönan i alla fall. Det ser vi Ja, ja. på sträckan där. Titta, han ser arg ut där. Oj, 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 oj. Cool bild. Klassisk pålhopp. Ja. Det här var med i Kiss i Sverige-boken vet jag. Men det här är en pressbild, för det är från Prästdiket. Ja. Någon har tagit den där. Nu kommer en publikbild. Och här var ju blixten jättefin. Den smockade Ja. på där för fullt. Där. Så att det... Ja, då ser vi de här som är på bänken där. Samma frisyrer. Ja. Jean. Är det Cold Gin? Han gör armrörelsen. Vi börjar bli skadade tror jag i podden. När vi börjar se armrörelser som vissa låtar. Och så är det ändå ingenting. Så att det är ju... Här har vi också en klassisk bild. Ja. Alltså det finns ju hur mycket Titta. bilder som Här är i samband med eld, för det är väldigt mycket gult i ansiktet på honom på den här sidan nu. Så det är en eld på den här sidan. det är här... 100,000 years. Ja, det är här Bernt är och klagar. Ja, han är och klagar. Han fick inte se elden. Tänk vad du missade, Bernt. Ja. Va? Ja. Det Den är för är varmt. också, det här är nog en beskuren bild utan någonting annat, tror jag. Ja, så kan det vara. Paul här igen. Vi ska se. Det är inte mycket på Peter här. Annorlunda bild på Ace här. Paul är där. Var är den här tagen ifrån? Publiken är där nere. Det är snett bakifrån. Det är bakifrån. De tog lite bilder bakifrån nämligen. Det här är då de som... Fast den jobbar. där ser ju lite beskuren ut. Ja, Ja.
Så kan det Jag tror vara. aldrig jag har sett den förresten. Så den Här bilden ser vi de finns här ju- blixtarna som går. Här är G-punkten på Ace. Här. Ja. Det har jag fan aldrig sett någon gång. Vilken då? Den här Nej, bilden men som jag tror att alldeles den nyss. där också är beskuren för att jag tror att det ska vara Ja. en bredare Det här är bild. väldigt grov, så jag tror att det Ja. skulle vara större bild Ja. egentligen. Här är, vad gör Jean här? Han håller på med tungan där. Han ser ut som han dräggar blod precis Ja. där också. Han har lite svårt, han harklar. Här har vi de här svartvita som var väldigt snygga. Tyvärr väldigt lågupplöst. Och Ja. han lyfter benet. Smaka där. på min doja. Äntligen en Peter Criss-bild. Här är en gammal, det är från han som la upp bilder för länge sedan utav internets födelse. Han hade den här stämpeln alltid. Ja. Men det är en fin bild på Peter Criss. Han koncentrerar sig där på symbolen. Och sen har du de här som är vid sidan om. Ja. Ja. Mot det, vad heter den här berg- och dalbanan som är på den här tiden och Hyllanhållet. Ja, just nu är det väl Fritt fall som ligger precis Ja. framför här. Ja, just det. Fritt fall-grejen Ja. där, ja. Och då ser vi ju här borta att publiken fortsätter. Det är ju huvuden ända ut i vattnet här nästan. Ja. Så att Och, det, och det som vad heter det, tivolichefen sa ja. var ju att de hade inte så här mycket mark. Nej. De hade inte marken ner till vattnet till exempel. Nej, det var mycket Det var- mindre. Ja, För mycket långt på den senare. här tiden så var det ju det här jävla tornet man åkte upp i som snurrade upp. Ja, Kommer du ihåg just det. Ja. Och då var det ju som en spiraltrappa upp där. Så det, Ja. där uppe är det någon som har stått och fotat. Det var som en Ja, just det. tregrej som gick runt. Man skulle gå upp för att komma... Den var ju jättetråkig. Man tyckte att Ja. den skulle vara spännande. Den var ju så tråkig. Åh, fy fan vad tråkig. de Men här ser- är ju slutet av konserten. Ace är på knä. Ja, Black Jim är Diamond. blodig i Ja, ansiktet det är fortfarande. Black Diamond-tjofräsen här. Ja. Så och här ser vi den här gamla bågen som går upp. Ja. Väldigt noga också. Ja, ja. Och här har vi klassiska publikbilder. Här kan vi titta här nu. Och Alltså, det är hur mycket de folk som som var- säger nu att det var lite folk på Grönan. Kan vi titta på den här nu? Hur långt går det publik här nu? Ja. Det är ju så mycket publik överallt. Men det är väl en 500 personer. Och ni ser, de är ju helt galna. Han bara tittar rakt upp och Gud har kommit. Och här skriker de och alltihopa. Det där Jag ser kan väl ju ut säga som att det Nanne i- Grönvall-ansiktet här. Här är Nanne Grönvall Ja. tror jag. Kan det vara. Vad sa du Johan? Från Sydsvenska kan man köpa foton Ja. ifrån framförallt Lund. Och även Gröna Lund kan man köpa foton. De har i fint olika bildarkiv där storlekar. faktiskt. Ja. Ja. Men Här där, är, man ser alltså hur mycket folk det är. Alltså, det är här är en helt- fin bild också. Här har varit i dagstidningen den här bilden. Ja. Vem hade vi här Ja. igen? John Hartman. Ja, John Hart. han står där och vaktar. Eller nej, inte Hartman. John Hart. Ja. Inte John Long. Nej. Här har vi publik och då har vi den här klassiska. Ser vi nu Bernt? Det där är troligtvis Nanne Grönvall. Kan Vem vara. av dem? Det där, för det där är ja. väldigt likt henne hur hon ser ut. Påminner väldigt Ja. mycket om en ung Nanne Ja. Grönvall där. Ja, och här är det. Vad är det här? Fram med ficklampan här. Fort i ansiktet på de där. Här är någon ung krabat också som har... Och ser lite Fan, rädd ut där borta. jag hade ju väntat med att se dig Bernt där. Inte så långt fram. Dit kommer jag inte. Men De Totalt lite så här. det finns en, det finns Men- en, det finns en intressant sak med den här bilden. Aha. Och ni ser att det står Sydsvenskan. Aha. Och på den här tiden så hade Sydsvenskan personal stationerad i Stockholm för att bevaka Stockholm. Den la de ner så småningom, men jag tycker det är ganska fascinerande hur Sydsvenskan bevakade Stockholms musikmarknad, inklusive då den här som vi ser. Det finns en lite kul grej med den här bilden. Den här snubben som är så lång där uppe som sitter Ja. på axlarna. Om du går ner till nästa så är det någon som håller upp en hand där. Bredvid där står en liten grabb som ser helt förstörd ut. Den där. Nej, Men han är framför kravallstaketet. nej, han har stoppat in armen i kravall för att hålla i sig. Just det, han har Han stoppat in. stoppat in så här för att han inte ska åka iväg. Det är därifrån. lite en glugg här för honom.
Och han har handväskan där och den där jäveln, han viftar ju Han ser inte glad ut alltså. Alla ser jätteglada ut på bilden utom han. Han ser Ja, men- Men tänk att han har tagit sig ända fram för att se Kiss. Och så är en annan, tänk om han visar att schlagerstjärnan är här borta. Framtida schlagerstjärna. Ja. Och här, det är mycket brudar här ju. Ja, det är ju det. Där. Här. Det är mycket tjejer. Ja. Det är Men vad har de tagit vad har de tagit vägen sen? Här har vi han som försökte ta Kiss, men stackaren blir blockerad hela tiden. Och då har vi ett träd igen. Här är tidigt på för det är rätt så ljust här ändå. Det är tur att de har tagit bort det Han där. som står och täcker bilden, han är sjukskriven än idag. Ja, men det är ju tur att de har tagit bort. Men här, nu, titta här nu ska vi titta här. Är det här vi ser? Ja, där De står står det ju upp här, Bernt. Har du sett? De står ju här uppe. Var står de? Här i trädet. Det Ja. står en lite längre fram Ja. också. Man ser benen på. Titta, Där du ser, står det det. här är inga träd det här. Det finns inget blått i ett träd, Bernt. Gör det inte? Nej. De står där uppe. Det är tur att de tog bort det där trädet, för det var ju ett problem, märker vi redan nu här. Ja. Det var en häftig bild. Ja, VIP-hyllan har inte sett någonting om det där fanns där. Kolla Vänta, här. den där bilden känner jag igen. Jag tror, är inte det här Anders Tegners bild? Det kan det vara. Skulle han ha tagit en så här bra bild därifrån? Nej. Ja, han har Det här, är någon bild från, därifrån. det här är från diket det här, Bernt. Men han brukar ha, när han har gjort föredrag. Ja, men det när han har köpt bilder. Det där är inte hans. Är det Anders, så får du be om förlåtelse, men jag tror inte att det här. Du har köpt den då. Ja, okej. Det här är diket. Om han stod där vad du tror bänken är, så är det alldeles för långt ifrån, Bernt. Ja, för du ser hur stora blommorna är också. Ja. Sen har vi lite suddiga bilder Ja. här. Lite blurry. De här påminner lite om bilderna min kollega tog, Hasse. Okej. Han tog ju bilder, och det var såna här små svartvita bilder som han tog. Och det är de här bilderna som är med i Kissboken. Ja. Som är som en stripp på ena sidan på en sida. Ja, just det stämmer. Det Ja. där är översta bilden på strippen. Ja. Det här är Hasses, min kollega i hobbybokhandeln. Han tog de här bilderna. Och han hade varit på Alice Cooper där också och tittat. Och då var hans syster som följde med. Såg ni förresten på videon där? Jag hade ingen aning om att Alice Cooper hade en sån här uppblåsbar. Nej. Nej, det hade Stor. faktiskt inte jag heller. Jag var fan Den var ju skitchockad. enorm. Ja, den var ju enorm som fanns. Jag tyckte det var jättehäftigt att se att det fanns. Och det är ingen som har Det är någon som pratat har om upp här. Det var väl Bernt som skulle fram och klaga och råka kliva framför fotografen. Ja. Så kan det ju ha varit. De var ju, alltså, folk var ju i vägen. Vad fan? Det här är Hasse som har tagit bild på bara. innan konserten började och blandaren. För han gillar tidiga Kiss, han tyckte det var häftigt. Han är stort Alice Cooper-fans, Hasse. Här är en häftig bild med den här tofsen. Den här. Det ser ut som han har gjort så här eller någonting så stannar håret kvar uppe. Så det här är lite suddigare bilder då. Det här är nog från videon. Det här är från Super 8. Ja, det här det kan känner det jag, vara. det känner jag igen, de där. De hoppar Då vi kan över. det, ja, Det är Super 8. Det där. precis. Här är en Peter Criss. Ja, Jimi Hendrix. backstage. Nej, Jon Hendrix. Vem fan är Jon Hendrix? Ja, det undrar jag. Det är Jon Hendrix. Känner du inte han? Det är någon filur där på bilden med glas. Ja, men alltså Jimmy. Ja. Jon Hendrix. Ja, det låter som någon lapp som har rymt iväg och spelar. Där är Jeans bas. Ja. Är det här i den här vrån som var direkt till höger, Bernt? Det måste det ju vara. Ja, det ser ut så, för där kunde man ha instrument. När man kom upp för trappan till logerna så fanns det en sån här mörk vrå. Och där finns det en utgång sen till scen. Ja. Så jag misstänker att det här var det hörnet. Här har vi en klassisk bild. Vakterna
proppar, Ja. eller vad heter det? Hörselkåpor. Ja, det... Ja, men det Men här ser man ju fotograferna som står här nere. de står här nere. Och då ska vi börja diskutera här. Har Jeans doja kommit ända ut hit? Ja, då måste han sätta Nej. sig ner. Då måste ju han vara jättelång. Eller sitta på scenkanten och sparka. Ja, då måste ju han ha skadats på något jättekonstigt sätt. Alltså. Det ska ha varit en finsk fotograf, för man vet ju inte om finnen klättrade upp här på... Ja, men hur breda är blomlådorna? Ja, det är en bit faktiskt. Ja. Alltså även om han sitter ner Du ser så ju på kommer han stagen här att de går ju ut en bit. då får han ge en helspark på honom i sådana fall. Ja. Sitta ner och sparka med hälen rakt Och ner. så ser vi här bakom. Alla som vi känner till den här klassiska tavlan som man har Ja, där skrivit står Kiss Ja, där. 20.00. ikväll. Och vem står där? Bill och Coy. Bill och Coin. Ja, titta. Han kollar in sina guldgossar. Ja, så står det is där också. Ser jag. Ja, det var det vi pratade om. Det här är ju... Bill och Coin har läckt nyheten. Nu börjar det rulla in på kontot, pojkar. Ja. Nej, det kommer. Det är John Hendrix var en amerikansk jazzsångare. Kom i tack. chatten. Jag har inte kunnat lägga upp någonting på chatten så jag styr Nej, tack bildspelet. för här. infon. Tack. Ja, Ja, tack. Ja, då vet vi det. Läcker. Men vad smal Ace var här. Han är jäkligt smal där. Där, titta. Fin bild på Ace igen. Och så har vi... Titta, Sydsvenskan. Ja. Ja, nu är de i farten här igen. Det där Mycket fotot fint. har jag köpt. Har du köpt Det är den? inramat. Ja, det är Den inramat. bilden. Ja. Den är ju jättefin den här bilden. Ja, och så har du Peter Criss precis vid skrevet här nere. Och så har vi Ser Kiss-loggan ut som här. man bajsar ut alge. Nej, vad är det med? Paul har vi här ute då. Ja, det ser fan ut som man gör Men det. titta på taket, det är lite buckligt också. Ja, nu håller allting på att rasa ihop när Kiss har varit Ja. där. Den här John Hendrix spelade tydligen på Gröna Lund 19 augusti 1969, så det är en gammal affisch det Det är en där. gammal affisch. Ja. Ja. Tack, Ja, tack för häftigt. info. Vem ser vi här bak? Är det Lydia det där va? Det där ser väl ut som Lydia står och spanar det är, där. det är nog säkert kan Lydia. Ja. Det där ser ut som Lydia. Vad spännande när vi tittar så här noga på bilden. Vad vi Det är hittar. Dr. Love som håller på Ja, det är bra, tack. dunkar information. Här har vi Nej en då. fin bild. Ja, den Den, där gillar jag. den där bilden är snygg den. Den har jag Jävlar, rätt så hög. Jag har den väldigt högupplöst på min dator faktiskt. Riktigt fräsch bild. Det enda är att den här är ju med blixt, för det ser ni på skuggan. Ja. Det är någon som har det är de här fotograferna som har en stor blixt med sig. Mm. Ace där. Slänger med håret. Och sen har vi, titta, 20.00 Kiss. Ja. Och där borta är Lydia också igen. Och rör sig i kulisserna. Det där var en liten bild. Ja. Publikbild. Här har de lugnat ner. Här har du det här grabbgänget igen där, Bernt. Ja, och sen de stående i träden också. Ja. Det är liksom de det som du är inte fan orkar underbart. bråka. Titta han med blå jacka där Ja, uppe. herregud. Alltså, det här är ju galna grejer. Det är galna De borde vi figurer. få till podden, tycker jag. Ja. Ja, är det någon som tittar på podden? Vet ni att det stod i träden? Hör av er. Här, Ja, här precis. ser man också här. Scenen är lite så här Kina-husaktig. Ja, Ja, man tittar precis. så Och jag här. har tänkt på det också, det här med taken och Ja. det. Går i så här vum, vum. Så här. ja. Ja. Här har vi det. Titta. Och sen har de någon jävla grej här uppe. Och den finns väl kvar Det är fortfarande? väl en va? staty, någon häst eller någonting. Men alltså kolla, de här bilderna är ju tagna så långt bort Ja. härifrån scenen. Det är Och långt. det är knökfullt med folk här borta. Ja, alltså. men det var bara 500 som tittade. Glöm inte bort Nej, det. inte en chans. Den där har vi haft sett förut. Ja. Den där är den som finns på Gröna Lund. Man kan se. Ja, precis. Ja. Här har vi... Oj. Titta Här har på jag också Jim. lyckats Den där är fånga bra. Ja. innan den slår i någonstans. Titta vad den hänger. Han ser ju ut som en Blackie Lawless i vasp med en Det, lövbiff det i är munnen. nästan så att den andra bilden som var fotad från sidan är tagen ungefär exakt samma ögonblick. Det är samma ögonblick det där. Det här är såna här lövbiffsbilder. Och så är det ju så underbart med det här liksom blomrabatten också.
Ja, det liksom ger ju en fyllning. ja, titta. De har slagit ut fint där. Så bling, bling. Ja, det är liksom, men det är så underbart som man kan ju gråta. Ja, de har vi sett, de svartvita. Då bläddrar vi. Här ser vi statyn där uppe. Titta, här är en som tittar och glor in. För det är någon Vad som... fan vill du? Ja, det är någon som plåtar med blixt nämligen där. Ja. Och så tittar han där. Ser ut som någon internationell eller är det en lite äldre Det fotograf? ser ut som fotbollsspelaren Paolo Rossi för fan. Här har vi, titta! Där, Titta, vad har vi här? Nu ser du vad det är för... Det är Ja. någon häst där uppe. Ja, det är hästen, han nöjes. Ja. Och kolla Vita här. hästar. Där är bildbevis på att han sprutar eld. Nej, han gjorde inte det. Nästan sprutar eld. Man ser att han håller i den. Han tände bara. Men det är en liten pinne, han har inget svärd som han hade på End of the Road. Där. Nej. Det ser lite töntigt ut jämfört med Men End of the Road. han körde ju med en kort den Ja, ganska länge där ser faktiskt. lite, och här har vi, titta, Ace där igen. Det var en jävla vad du har laddat upp gröna bilder här alltså. Ja, men det finns så mycket att prata om. Kolla, här är samma fotograf igen som stått precis rakt framför Paul där. Och hästen på taket. Ja. Här ser vi fotograferna igen. Ja. Någon utom här är finnen som blir skadad. Ja. Vad hände? Ja, det undrar vi. Vad var det för någon Titta på bild? där är finnen! Vänta. Nej, det är någon som Nej, ligger. Det var därför han var sparkad. Han försökte klättra upp på scen och fota. Ja, det är väl någon utav Kiss som håller på. Det är något problem med högtalarna. Det är inte finska Han gör- fotografer. Det kallas för jucka. Ser väldigt Ja. roligt ut. det där. Ja, annars är det bra, men vi fortsätter. Ja. Med Jukka Palm. Och där har vi fina bilder. De här strecken har nog inte... Det här är skanningssträck när du har en dålig skanner om ni undrar. Ja. Och det här Här är också. en dålig... Ja, men det är en dålig skanner. Det hade gått Ja, att ja. rädda bilden bättre. Titta Peter där. Det är inte mycket bilder på Peter tyvärr. Nej. Nej. Här är det i alla fall en som har tagit lite bilder på Peter där. Ja. Och saftblandare och gin. Och så. Här kommer Gröna Lund-scenen i en svartvit. Ska se. Och här ser vi nu då att det är ju ingen jättestor scen. Den är jätteliten. Nej. Ja, den är liten och de har ju byggt ut den scenen nu. Men det är fortfarande en rätt så liten scen på Gröna Lund faktiskt. Men du kan inte göra så mycket mer för att det är ju så stort som det är. Ja. Ja. Och det De är hade det ju som- bara sån här Fröken Messing och sånt här. Ja, Då var det en det stor var scen. mysigt. Och då, Här är här- innan. Och Ja. då var det ju bara 500 stycken entusiaster som var här. Men du ser, de har ju avspärrningsband Ja. mitt ute i publiken alltså. Ja, Var du där tidigt, Bernt? ja, de där fanns. Men jag var ganska långt fram i det här. Därför Men- att det var inget tryck då. Men vad hände sen? Vart du rädd sen och backade? Nej, men sen så kom folk och trängdes. Alltså större människor. Ja, Och okej. bara tryckte sig fram. Och Men- det var liksom obehagligt. Man tryckte sig bakåt hela Är det en tiden. som vilar där och sitter på? Jag tänkte bara fråga Bernt, vilken tid var du inne? 12-1 någon gång. Men när öppnar de Grönan? Alltså de öppnar ju, om jag minns rätt så öppnade de vid 12. För jag tänker på den bilden man ser på Paul nedanför scenen, då är det ju tomt. Det måste vara jävligt tidigt på morgonen han är där då. Så kan det vara. Eller att det var så lugnt så att man Just- kunde gå omkring. Här är en bild som är instoppad bara för att man ska se hur det ser ut. Där Fast ser det man här- hur Ja, litet det fast, är. fast det här är ju inte, den där är ju inte sann. Nej. Kolla på, den är ju bara en tvärhand hög, alltså scenen. Scenerna är ju 2 meter upp. Och titta det här. Så är den ju jättekort. Nej, så mycket Nej. högre är det inte, Bernt. Nej men gå tillbaka till den bilden och zooma in. Ja, men titta, det är ju precis så. Det är bara att blomrabatten är ju här nere också. Det är, vad heter det? Deep Wiener Boots. Ja, ja. Nu är inte det här
mitt bekymmer, men ändå. Här ser Jag vi. må- ja. Är vi någon jag må- vi känner igen här nu? Ser ni Bernt någon här? Han skulle kunna vara Bernt till pratar höger. i mobil här kanske. Ja, det kan för jag. Ja. Jag måste hämta mer kaffe. Det Jag märker går och jag. hämtar kaffe. Vi tittar på bilder här. Ja, Här har vi, Åh, titta. Där har vi beviset. Ja, eld. Ja, Och det är rök på scenen också. Massor. Men här ser det lite skumt ut. Men nu är det ju bilden så mörk här framme. Men det skulle se ut som publiken slutar efter ett tag här. Men, Det kanske är en AI-bild, Marco. Har du tänkt på det? ja. Nej, ingen av de här är det. Här ser vi att det finns publik igen. Ja. De här står ju väldigt packade allihopa här. Ja. Men tänk nu så här. Att tänk bort alla husen som finns idag. De fanns inte. Det enda som fanns då, det var den här Enterprise-snurran. Ja. Fan, jag älskar den här typen av bilder alltså. Här ser man mycket. De här står ju på någonting och vissa nissar. Ja, det ser ut som de som står bakom kan ju inte se ett skit alltså. Nej, det var ju det som var problemet. Därför var jag så arg. Därför vart jag så arg. Och där har vi en klassisk in. Titta. Ja. Här är fin. Det är en klassisk bild. Den har man sett rätt så många. Den var väl med i poster har jag för mig den här. Mm. Och sen 20.00 Kiss. Och där är han med hörselkåporna Ja. igen. Han vill höra dagen efter. Här är fotograferna. Där, titta, här är han innan han lägger sig på alltihopa. Ja, det är det fan. Ja, Han här är på är väg bort. Han är på väg att lägga sig på högtalarna snart. Och ska lösa problemet. Här är händelsebild av fotografer. Det är kanske han som tar den där bilden. Ja, när han ligger antagligen där. så är det det. Jag tycker det där. Titta, Paul Stanley med brandhjälm. Ja. Vi vet inte vad det är för typ, om den är svart eller röd eller... Ingen aning. Troligtvis röd. Behåll bilden. Jag måste få se det där. Och det är... Ja, den där bilden kände jag igen. Ja. Nej. Jo! Nej, jo, Nej. ja, nej. Nej, men så här. Jag har en bild som är på... Vad är det? Kiss Fan Service News 278. Ja, Det är inte den här bilden, men den är jävligt lik. okej. Det här är den enda bild jag sett när han har Ja. hjälmen på sig. Och är det en riktig post eller är Nej, det från, det- är det från Det fuskbilagan? där är de har fake. gjort? Fuskposten ja. Ja. Här har vi scenen. Ja, utan Kiss. Ja. Ja, En jean, titta. Men här ser vi ju nu bevis på att fotograferna behövde aldrig lämna. nej, De precis. står där hela tiden. Ja. Notera nu att de står upp. Alltså de kan sitta ner, för det finns bänkar Ja. att sitta på i det där diket. En klassisk bild också. Ja. Ja. Han blåser. Han tittar där. Planerar. Oj, dregelbilden klassiska. Ja. Här är bilden som jag använde till vår podd. Ja, nu. Den, Ja, det men här den avsnittet. lät jag sen AI färglägga. Ja. Den var rätt så bra. Lite gulaktig i ansiktet, men samtidigt kan det ju vara en lampa som den tolkar. Bra bild. Ja, han Shit, sträcker vad ut bra tungan. bild. Håret var bra på honom där. Ja. Här har vi en klassisk Gröna Lundsbild. Och, Inte och det de här där blå- affischen i Kiss i Sverige-boken? Ja, det kanske det är. Ja. och här kolla ser vi ju blommorna. lite- Visst är blommorna fina? Här ser vi personerna som står... Här är det Kiss. Väldigt välkända. Längst bak med glasögon, är inte det Georg Småling? Ja, du tänker där? Ja. Ja, kan vara det. Men han är inte tillräckligt mörk. Han ska ju vara mörk då. Ja, men är han inte det då? Nej, han är ju ljus Nej, i okej. halsen. Här är... Det ser ut som Sean Delaney. Är det Sean, var han med på det? Jag vet faktiskt inte om han var det. Men det ser fan ut som han. Hade han en sån där jäkla... Ja, han och Billa Coyne hade ju Ja. likadana mössa liksom. Vad säger du Johan? Är det Sean Delaney det där? Det där... Ja... Är det någon som vet någonting i chatten vem fan jo, det där är? men det är det nog. Det, det är det, nog det, Sean det, Delaney. det liknar honom väldigt mycket. Ja. Ja, det är nog Sean Delaney. Han kollar in att Absolut. J gör rätt rörelse. Vem är den här Ja. nissen då?
Livvakten har vi ju här. Ja, men är inte det han där Rick Ja, Campasi någonting? Vad gjorde han då? ja, Han roddare. En roddare. ja, jag Okej. skulle tro att det är han också. Ja. Han gick ju bort här för några år sedan. Okej. Ja, Så Sean Delaney var med också. Ja, vi kan inte äta mask på att det är Sean Nej, Delaney, men men det det så- ser ut som det. Här har vi ju då Ja. övriga styrkor som jobbar här borta. Här är en publik som är glad. Ja. Klassisk bild på Paul. Det är han som hade blixt. Som Ja, tog de här precis. bilderna. Ja, det är samma. För det ja. blir ju väldigt starka konturer mot den här bakgrunden när Ja. han drämmer till. Det är en jävla stark blixt han har. Ja. Sen har vi lite de här Det fotoserierna. är John Hendricks där igen. Ja. Ja, det ser ut som det skulle kunna vara det där mörka rummet. För det här ser inte ut som logerna. Riktigt det här. Fast de kan ju ha byggt om rätt så mycket där uppe också. Ja. Men de har ju... Här ser vi ju en som gillade Hatter Danell i alla fall. Ja. Och Men de här är också en tidig de här är ju Kiss-inspiration. ändå försökt att få till någonting Ja. som liknar. Du ser ju här, vad är det för skiva? Nu ska vi se här. Nu är jag med Hatter här. Danell här igen. Så att det är ju grymma... De har ju fått till det rätt så bra faktiskt. Ja. Väldigt tidigt Kiss har de Ja, blivit det, inspirerade. John Hendricks, det stod 29 augusti, precis som Ja. Dr. Love sa. Bra. 28 och 29 Han kan vi augusti. lita på. Här har vi Paul spela fiol. Japp. Han visar att han har aldrig tänkt på att det är en sån jävla... Är det en pärla ute på varenda jävla ände på stjärna? Ingen aning Det faktiskt. det ser ju ut som en Ja, det gör det prick, fan. prick, prick, Ja. prick. På, Ja, så det- det, Nu har vi debunkat den också. Det finns mycket vi har debunkat här. här har vi också en klassisk bild. Det här är snygg faktiskt. Ja, det är riktigt När man bra ser. den bilden. Och Här här ser är man det alla fotograferna. fotograferna också. Men Fan, det är ju... det måste vara massor med fotografer där alltså. Men tänk så många du kan få plats med där. Kolla. Vad är det där för tuber längst ner? Förresten, Roger, det var en Ja. grej jag tänkte på som jag faktiskt kommer ihåg nu. Att när man gick ner och tittade, när man var nere i det här fotodiket, då var det vissa platser. Nu var ju... Här det finns borta. inga- Är inte det där småling? Jo, det kan det vara. Ja. Ja, Jo, Men- så här, när man då är i det här fotodiket, när det fortfarande fanns. För det första så är det en enda lång bänk. Det är viktigt att känna till. Det fanns inga stolar utan det var bänk. Och sen var det så att vissa av de här platserna så stod det reserverad svensk typ ledningen eller reserverad Svenska Dagbladet eller vad det var för ah, någonting. okej. Men det fick plats ganska mycket folk där nere. Det är det som är det intressanta. För tänk, ja, Men för tänk nu så här. Hur bred är scenen? Den är väl en 30 meter. Och i den här så fick det plats jävligt mycket fotografer. Ja. Ja, men det gällde att vara i god tid så du inte fick såna här Ja. yttre Men vingarna. på där. nästa bild, vad är det för fyrkanter där nere? De där nere. Ja, Det lyser de då. Ja, men det där är ju... Ja, precis. Ja, nu ser ni. Det ska vara så. Vad ser vi? Du tyckte ja. att vad var det vi såg tyckte du? Ja, nu ser vi. Nej, men det är ljusdekorationer. De finns på andra bilder. Aha. okej. Ja, du lät så rolig. Ja, nu ser ni. Ja. Jag var ju inte klokare på det. Här har vi en till från Ja, här. den där gillar jag också. Mm. Här är ju spotten som lyser upp väldigt mycket. Där titta fansens händer här på. Ja, Så lite här. skuggorna. Ja. Här var en annorlunda bild. Det här är en billigare kamera som tagit. Ja. Ja. Här är samma. Den Titta, också. polis eller är det polis eller vakt? Ja, det är där skärpan ligger. Ja, då ser Polis. jag. Och, ja, där är han. Titta, där är han glad. Ja, konserten är bra, jag hör ingenting. Han ser glad ut. Ja. Vad ung han såg ut att vara polis också. Ja. Då kan vi se här. Och titta, här har vi bevis på eldslågorna. Ja. Den har tappat gult, börjar bli grönt. Där. Ja.
Och, Så mycket Instamatic-bilder som fanns på den Men tiden. det här ser ut som någon som har suttit på axlarna på någon har ja, fotat. ja, det är lite högre upp som du ser. Eller bara slängt upp kameran, hållit kameran rakt upp och chansat bara. Ja, så kan det också. Här har vi den bilden som du Ja. pratade om. Paul är ute och går här nu. Så det här måste ju vara innan klockan 12 på dagen. Ja. Ja. Om de orkade upp. Ja. För det finns en närbild på honom också som har dykt upp. Ja. Det Som kommer, ett tag. jag kör den mappen snart. Här. Ja. Men här kommer ju den här. Alltså den där affischen är bland det snyggaste Kiss-affischen. Ja, den slår ju många av affischer vi Ja, har ja, sett i din krönika i USA där de har... De är inte roliga. Nej, de är inte roliga. Men nu ska ni tänka en annan intressant sak. Och det handlar om reklamen i tunnelbanan ett par veckor Ja. innan. De där satt på tunnelbaneväggarna. Ja, Och folk snodde. Och de satt i tunnelbanan också. Ja, men folk tog ju ner med sig och då dem. var det så här lite hårdpapp också. Ja, Ja. men de snoddes. Här Den hade vi där en har jag- jag sett. Och jag ville ha Ja, en, det men jag visste jag. vågade inte. Vågade du inte ta? Nej. Alltså, Här har vi publik här igen. Ska vi titta om vi hittar någonting? Ja, i så fall så är Nanne Polisen ser ju väldigt road ut. då är det Nanne längst till vänster enligt er om vi får tro. Nej, det den där är förra inte en bilden. annan. Det här är inte den här bilden. men vad har de? Är det såna här afghanjackor de har Ja, på men sig det var med ju ludd? poppis med såna här pundarjackor, kommer du väl ihåg? Det här är en typisk Ja, pundarjacka. Men det var Stoffe ju- och Kenta hade Ja, såna här det, jackor. det är sånt här som Bernt går igång på. Vänsterradikala kvinnor med såna här haschdoftande jackor. Fan. Usch. Vad är det de håller upp i luften där bakom? Det är någon som sträcker upp. Kan du förstora bilden? Här uppe. Ja, där. Vad är det för något då? Ja, det är En någon, handske. ja, det är någon som har svarta handskar. Det är någon ful jävla mössa. Han ser inte road ut där. Nej. Han var lik Johan Falk. Där har du väl Nanne-ansiktet igen. Lite. Var är du någonstans? Här var pilen är. Ja, Krysset där. vi får väl fråga någon. Kanske sitter och tittar. Men den just här nu. pundare-grejen, alltså det... Tänk att det var poppis ett tag sånt där. Det var så här afghanjacka kallades det för, tror jag. Men det är mycket tjejer här alltså. Ja. Jag tänker att Kiss, de tyckte Kiss var bra. Ja. Här är den här... Ja, det är fler få. Men Där. titta bort här. Hur mycket jävla Ja, publik ja, det är ja. där borta. och där har vi ju Paris i Julia. ja, Pariserhjulet som inte finns längre. Mm. En till sån där. Och sen, den där hade vi sett. Ja. Det är lite dubbletter här, Roger. Nej, men Ja. de där, det är ju ja, där är det dubblett. Garanterat. Där har vi sett. Den Här där, är reggae-bilden här igen. ja. Det är väl den tredje vi har sett från här reggae. Ja, från olika vinklar allihopa. Här är han reglat färdigt. Ja. Den här har ju Expressen använt hur många gånger som helst. Den bilden jag hade innan här på Gmail. Ja. Precis. Det här är en bra bild på Peter i alla fall. Ja, Den ska man vilja ha bättre inskannad där. Det var den ingen där bra. är där. jätteliten. Ja, där är han Den där bilden är tagen av Aftonbladet. Och här har du samma grej då, lite en mindre bild tyvärr. Ja, Men det är ju samma grej där han står och poserar med. ja, Och här kommer en tredje bild där han står och poserar. ja. Och där ser vi ju, där är ju, Där är Georg ja, Småling. han var på höger sida om scenen. Ja, De rör väl på sig, gör de inte det? Nej, hur skulle du kunna gå förbi där? Då måste det blir svårt, Bernt. Du får stå still där. Nej, men du går ju över. Det är ju som så här att du har ju 2 entréer in på scenen. Ja, okej, du och tänker du så. går ju, då kan du gå runt på baksidan. Här doar de. Du upp. Black Diamond. Där har vi den bilden igen. Inte den på fel ställe. Den här ska jo, inte vara den där. där är från Göteborg. Ja, där står det Gröna Lund och det är ju helt fel. Ja. Göteborg. Här har vi när de står... Det där är en av de få bilderna som är fotade från den sidan. Ja. Det här ser ut att vara någon på scen som har tagit Ja, det är det här. jag menar. Vi har bilder från andra hållet, men det här är en av de få som är Ja. från det här hållet. Och Bill O'Coin står där och tittar. Och Mm. här. Vi ska se. När det kommer Oj, den någon- där var ju jätteliten. Ja.
Den där bilden kommer i bättre kvalitet. Ja, Där har vi en eldbild som är lite annorlunda. Då, ja. och han har vätska i munnen, det ser man Ja. också. Väska. Ska vi se. Vätska. De Det här där är är från filmerna. Är det från filmerna? Då Ja. hoppar vi över då. Där, vänta. Hoppa upp. Ja, det där var en beskärm. beskärm. Ja, det där är en rökbild, men den är väldigt suddig. Man ser ju knappt honom. Smoke on the water. Här är en riktig eldbild. Ja, Man ser. Och det var den bilden som var beskuren från en annan. antagligen. Ja. Så att man har pillat mycket på bilderna och gjort egna varianter. Ja. Kanske för webbsidor. Här är efter Zooma. Det här måste jag få se. de skriker och har så här. Vänta, nu ska vi se här. Du är inte med finns. på bilden. Det är Är ni små säkra på det? ungar. Ja, jag var liten på den här tiden. Vad ska du stå då? Vad hade du för jacka då, Bernt? Ja, det vet jag inte. Men någonstans borde jag väl vara där. Ja. För det här är utanför i den här gränden som du och jag gick i. Ja. Lilla gränder. Ja. Nej, jag syns Och inte. här kommer ju... Det här är en klassisk bild. Vakten bara titta, vad är det som Ja. kommer ut? Och där har vi Småling som kommer bakom också. Ja. Och ej som har med sig garderoben. Ja. Och här är Jean. Och då vart ju vakten ännu mer chockad. Vad fan är detta för Kolla någonting? förresten Här ser du fönsterrutorna där Bengt, uppe. han går upp för trappan. Det var där vi gick upp. Ja, De kommer ner där. Då alltså går de inte någon bakingång. Och här är de här berömda fönstren. ja. Och det är fönstret som är, då är den där. Och vi fick ju bekräftat idag att faktiskt är det var en som skrev på Youtube att Paul vinkade, sen kom de andra och tittade och Jean viftade med tungan. Var de sminkade då? Ja, det skrev han ingenting om. Och där har vi eld igen. Och där har vi sett. Ja, de här har vi sett. Här är lite, ja, här är lite rolig bild. Ja, De den står. där. Men den kom i bättre kvalitet faktiskt idag. Här har du en som är uppe på... Oh, shit. Alltså kolla hur mycket folk det är. Vänta, det här, Där har du den där trappan jag pratar om som man gick runt. Ja, för. där uppe. Precis. och nu kan jag berätta en sak. Eftersom det är ju på det här viset med alla de här bilderna. Att det liksom kopieras och byts och har sig. Ja. Och man tappar ju bort fotografens namn. Ja. Ja. Nu ska jag berätta en sak för er pojkar. Det där är Robert Hultman. Det här är Robert Ja. Hultmans bild. Mm. Kan vi zooma in lite grann i den? För jag tycker det är intressant med alla grejer som är utanför. Vad då menar du utanför? Jag tänker på högtalarna. Så in i helvete mycket Ja. högtalare. Ja. Och Det var ju en sen- som frågade tidigare om det var bra ljud på Gröna Lund. Nej, därför att ljudet... Det här är ju problemet med ljudet på den här tiden, utomhuskonserter. Att när det blåste så drev ju ljudet bara iväg. Okej. Och speciellt om det kanske blåste både fram och tillbaka. Ja. Jag har ett exempel på, jag var och tittade på Simon Garfunkel 1982 på Råsunda. Och det var ju hemskt. Av flera skäl. Men ett av dem var just ljudet som bara... Ja, det vart så här turbulent i... För ljudinspelningen från den här konserten är ju inte Nej. guld heller faktiskt. Nej. Den är bättre än Göteborg. Ja. Men Ja. Ja. den är inte liksom... Men det är en Och rolig den är- bild det där. Och den är inte komplett heller. Nej. Nej, det var du snabb att säga. Den är inte komplett. Nej, men han är ju proffs. Då måste han Vi ju få ska uttala sig. se här. Tyvärr. Vänta, hoppa upp lite. Bilden innan den. Alltså publikbild. Här är en annan publikbild faktiskt. Här fortsätter. Här är ju ett kravallstaket. Här är Det är ju Sydsvenska. helt smock. Men det här är ju... Här uppe har de då byggt... Ja. Vitthyllan, va? Vänta, måste förstå vilket sida är... Ja, men då- Är scenen åt ditåt- vänster? Ditåt i scenen. Ja, Ja, bakom oss. här är chokladhjulet och sånt här. Ja. Just det där. Alltså, vi måste zooma lite grann i publiken. Vi måste se om vi känner igen någon. Ja, men det är svårt för den här är väldigt dålig bild här.
Ja, så dåligt sen försvann. Nej, men det här är ju bra. Så, zooma lite mer här. Titta, killen är till höger, han har handskar för det är kallt. Fy fan vad smart han är. Ja, Eh, han Bernt fyr. har rätt, eller Mark har rätt. Det är skitmycket brudar alltså. Ja, det är mycket tjejer. Vart tog de vägen sen? alla Och våra... växte upp. De växte upp och lämnade Kiss medan alla grabbar är kvar Förresten, här. vad är det för fullvuxen karl i skägg? Vadå någonstans? Alltså, Ja, alldeles nyss. Där! Zooma. ja, Ja, så gå lite vänster. Ja. Så zooma mera. Det hjälper, det är jättedålig bild. Bernt. Ja, det är ingen vi känner. Nej. Nej, det är en karl i alla fall. En fullvuxen Någon karl bland shaker. alla barn. Men det är ju väldigt ung publik. Det kan vi inte komma ifrån. ja, absolut. Och det är ju väldigt lite folk här framför scen och tittar på konserten. Ja, det så är att bara 500. det är de här 500 personerna här. Resten åkte... Men Och det är samma, gå tillbaka, det är samma sak här. Du har kravallstaketet där och det är en jävla massa folk framför kravallstaketet. Ja, men det fanns ju flera olika kravallstaket. Det var ju nivåer. Det var nivåer, Bernt. Ja, det- fast där ute var det inga kravallstaket, det var ju bara Men stolpar med rep. det här kanske var den sista anhalten. Ja, nej, men det var både och. Så här, Roger. Det är inte som på den här, fan heter det, Kiss Cruise. Att man har liksom band emellan så att de som betalar mer får vara längre fram. Och så måste man respektera det också. Ja, här var det så att de som kom dit först, de stod längst fram. Ja. Och det kostade inget extra. Bara din tid. Ja, här är bara bilder. Här är en udda bild. Ja, men titta, nu har vi högtalarna på höger sida också. Ja. Så nu har vi en bild på vänster och vi har en på höger. Men det är jävligt, det är fett med utrustning. Ja. Så Och de det till och med krämade att- på ordentligt Kiss där. Och det är till och med att de är tvungna att bygga till scenen för dem. Ja. Det kan Kiss man var ju fun- ett hårdrocksband. Ja. Vi ska se, nu har jag slutat att dela den där mappen så ska vi se så får ni prata lite. Nu är det vi här. Jag Vi får är prata delade. lite om Gröna Lund där. Så ska vi se, jag hade ju den här senaste mappen som kom ut med bilder. Har vi inte, Vänta, har ska vi vi inte få se. några kommentarer ifrån våra tittare? Vi ska kolla innan jag sätter igång här. Jag ska bara hitta rätt Ja, det är ställe. någon Keenan, Great Pictures. Jag misstänker att det är någon som inte är från Sverige som Ja, tittar. men det är bra. Det är nyttigt. Ja, men vi fick ju några bilder som var rätt så intressanta här i veckan utav Kiss online. Har ni sett dem? Nej, Har ni varit inne och Inte än. tittat? Inte? not yet. Vänta. Ja, han med skägget är Clark Olofsson, säger de. Nej, det är det inte. Vad skulle Nej, han... jag säger Det bara var- vad de säger i det- chatten. Ja, det var fler, fast Marco, eller vad säger Roger heter det. Roger, Bernt. lita aldrig på chatten. De ljuger. Jaha, de ljuger sig. Vi ska se Jag här. har spelat prime time i många år. Och där har de en chatt. Och chatten ljuger alltid. Otroliga bilder, skriver Johan Brogren. Bra Johan Brogren. Ja. Vi gillar dig. Nu vill den inte den här så jag måste göra om här nu. Den vill inte visa. Det var någon som sa också ljudet på Monster of Rock 84 på Råsunda var samma sak. Ja, det Ljudet var- blåste bort. Ja, det var fruktansvärt. Jag var inte på den, men jag har andra vänner som har varit där. Och vi beskrev ljudet för varandra. Så bara, Ah, jo. Keenan är från FAQ. Kiss FAQ. Ah, Det är han som är här. ja, det är välkommen, välkommen. Vänta, vilken Ja. killen? Han som har röd bakgrund. Ja, det är, Hello väl, from the Kiss FAQ, står det. det är väl han den tunga, han som är Mr. Allvetare. Keenan? Ja, Mr Sensible? ja, men han som är som du, Bernt. Så här. Ja. Sexig och lugn och fin och sånt här. Ja. ska se Mr här. Reason of Simmons eller vad han nu Vi heter. ska se om vi får upp det där jävla fönstret. Jag förstår inte varför jag inte får upp det där fönstret. Ja, du gör fel såklart. Nej, jag gör inte fel. Säger aldrig så. Keenan säger voice of reason. Ja, voice of reason. Ja, Oh. We love Welcome you. Keenan to Sweden podcast.
Men den vill inte visa bilderna nu. Vad är det här för dumt då? And you are really brave blir jag- about looking at nu this blir jag without riktigt any arg. subtitles. Nu blir jag riktigt arg. Daniel vet vi inte vad som hände med, för att det var någon som undrade, men vi vet inte vad han tog vägen. Nej, vi vet inte om det har hänt en farlig olycka eller vad som har hänt. Vad har Johan för t-shirt på sig förresten? Det är någon destroyer-variant. Nej, titta, det vart ju jättekonstigt. Wow. Det där var ju jättekonstigt. Det där. Fan Men också. vi såg ju en bild för en sekund. Ja, men det är ju bakgrunden. Men jag kan inte dela den där helt plötsligt. Nu vill den inte dela bilder helt plötsligt längre. Nu Som tyckte den flickan var... sa. Ja, det är ingen flicka som säger någonting här. Nu är jag förbannad. Ja, Hur ska vi- men det är ju live. Det är klart att det ska bli knas då. Ja, så att ni får prata på där lite om Grönland. Keenan, han önskar att han förstod allt vi sa. Ja, det är inte mycket att förstå. Keenan, Of course you do. You do Vänta, ska vi understand se. everything we have to say here, and you know it. Swedish isn't hard to understand for an American. Om ni undrar vad jag håller på med, jag försöker få... Jaha, vad fan har min dator gjort här nu då? Nu har jag ju flera jävla skärmar här. Vad är det här nu då? Ja, men det tycker du om, Marco. Du tycker om Fan mycket också, skärmar. vad är jävla mack? Vad hittar den på här nu? Hallå? Du är en fin människa, Marco, ändå. Ja, jag slutar nu vara dum här nu. Ska vi... Okej, den är... Vänta ska vi se här. ja men vi snackar på då. Jag pratar på. Ja. Vi kan ju prata mer om vad hade de för någonting på Gröna Lund, förutom stora scenen och att Evert Taube kom och spelade ibland. Det fanns ju jättemycket. Det som jag mest kommer ihåg, det var någon sån här deras vinst varje gång under den här tiden. Och en av de som jag kommer ihåg allra bäst, det var ju serietidningarna. För de fick ju tag på serietidningar som hade utgått, alltså sådana som inte såldes i affärerna längre. Ja, så istället för att destruera dem så skickar de dit dem istället. Ja, och jag var ju helt tossig för jag älskade ju serietidningar. Jag har nog berättat det här om min farbror som jobbade på Rotopress som tryckte alla de här serietidningarna. Och de tryckte även Tiffany. Så att det är tack vare min farbror Birger som jag kom i kontakt med Tiffany. För av misstag så slängde de med några Tiffany-tidningar. För att de räknas som serietidningar då. Så att det är tack vare honom som jag indirekt lärde känna Hans Hattvig. Och sen så sagt, i och med att de hade serietidningar på Gröna Lund. Jag var ju där och kastade sån här vinst varje gång. Men låg inte det där vid radiobilarna? Oh, Ja, nej. Jo, Ja på vägen ner så att säga. Precis. Och sen hade du en annan intressant grej. Och det var Så. precis... Nu det var jävlar. Det där är från Gröna Lund. Ja, det är från Gröna Lund. Du ser ju högtalarna här bakom. Precis. Men säg klart det du skulle säga, Bert. Jo, när Ja, jag det sa där är det. från Gröna Lund. Ja, men låt Bert säga klart det jag skulle säga. Det som fanns nere vid go-kartbilarna var ju också en fantastisk sak. Det var ju musikhjulet där man kunde vinna en LP eller singlar. Ja, just det. Och vann du en singel så kan du garantera att du hade ingen aning om vad det var för Ja, någonting precis. Det var de artisterna som ingen ville Det ha. var helt värdelöst då med andra ord. Ja, det var bara att du var tvungen att ställa om öronen på något vis när du kom hem och lyssnade på den. Aha. Men de här bilderna, de är ju väldigt fin kvalitet som ni ser. Som de Vem hade har lagt upp. tagit? Vet vi? Det här är Kiss själva. Den där bilden måste vara tagen samma veva när de fotar uppe från scenen. Japp. Ja. Så det är han. Alltså kan den andra killen som var med vara någon slags fotograf som går där. För det är en större gubbe. Han ser ut att vara Gröna Lunds anställd. Och så är det en bredvid Paul. Och det kan vara han som är bredvid Paul som tar bilden. Vi har faktiskt Johan Brogren. Hans första konsert var på Skandinavium. Jaha, häftigt. Ooh. Då ska du höra av dig till oss och så ska vi prata allvar med dig. Ja, och så ska du ha en komplett ljudinspelning, mastertape, soundboard. Komplett. Men den här bilden, här har vi det. Och den här är ju... Här ser man att den är tagen från entrén. Inte Det entrén, är den som du har som bakgrund här va? Ja. Men vilken låt är det då?
Det vet vi ju. Deuce. Ja, det är Deuce. Det ser vi ju på allihopa. Vi är ju skadade så att vi vet att det här är Deuce. Men titta här nu på publiken. Ja. Den går ju så långt det går. Det är ju till och med i luckorna här borta som Ja, det är stickar ut. Parishjulet i bakgrunden där. Ja, det är Pariserhjulet. Du ser, det är ju fullt med folk. Ja, han lovar, säger han, att han ska höra av sig. Bra. Ja, bra. Det- Och så Utmärkt. har du mastertapen på inspelningen så hör du av dig till mig. Lugna ner dig Johan. Här. Skräm Ja. inte. Vi är tacksamma för att du hör av dig överhuvudtaget. Så att, Men den här är ju grym, den här bilden tycker Ja. jag. Ja, den är jättefin. Den här skulle man den där. nästan förstora upp och göra. Den här kan man nog AI-förstora ännu mer så att man får en är det inte så att den här bilden och även den förra på Paul, det är ingenting som har cirkulerat överhuvudtaget? Nej, den här, Nej, det här på, är- den här bilden har jag sett förut. Ja, men den har varit skitdålig Ja. upplösning på. Ja, den här är ju fruktansvärt. Det här är en scen och det här är ju nyinskannat, det ser man ju. Ja, Och den här är ju så himla grym den här den bilden. där bilden har jag aldrig sett någon gång Nej, förut. det här är så här gåshud, man får se Ja. alltihopa. Det är Nej, riktigt. jag har faktiskt hade sett den. Och sen har ni, där har ni då superkvalitet på den här bilden. Kolla. Ja. Och sen har han en Oj. gammal Titta. kiss. Och Där här har han ju hjälmen på Ja, sig. och då ser vi ju att det inte är en röd hjälm, det var en svart hjälm. Ja, En svart Ja. hjälm. Vänta, kan vi få läsa vad som står på lådan? Access? Stage right. Stage Ah. right. Ja. Och så har de blockat här, så att tejpat lite så man inte ska förstå vad det är för någonting. Eller så har lådorna spruckit där. Ja. Sen har vi här, också taget från scen Ja. på Paul Ja, Stanley. nu ser jag bara. Det här är ju... Nej, Bernt såg inte det där. Då var han och klaga. För där är han Ja. utav Sears. Ja, och du ser ju Men vi- publiken, nej, men de jag- är alldeles chockade allihopa. Vad är det Roger, här? Ja. Roger, nu ska vi rätta till det här lite grann. Okej. Jag kommer tillbaks mot slutet på Peters trumsolo och jag är där när han går ut på scenen och ropar om att man ska vara Rocka. religiös för rock'n'roll och allt vad det nu är. Du feel alright eller? Ja, precis. Och så står han där och vevar med sin mikrofon. Men den här bilden, den är ju... Det finns på video när han snurrar runt halsen. Ja, det såg vi. Men det här är ju otrolig bild alltså. Ja. Men sen kom den här bilden på Ace då, där du ser åt andra hållet publiken. Ja, den där är Vi har ju aldrig sett åt, förut. vi såg ju till vänster från scen och nu ser vi till höger från scen. Ja. Det är fortfarande 500 pers bara där överallt. Där. Och de här teoretikerna att det var ingen stor publik på Grönan, det kan nog börja kamma er. Det kan jag säga rätt så fort här nu. Det Ska de är ha för fått- mycket publik. Så här, det här är ju lika mycket publik som det var på den här konserten som det var så jäkla jobbigt. De här killarna som låter som Led Zeppelin. Unga killar. Ja, ja. Ja, jag kommer inte ihåg vad de heter, men de låter som Led Zeppelin-kopia på mycket. Då var det ju fruktansvärt mycket folk överallt och det var ju så mycket tjejer så att det var läskigt. Då. Oj. Jag ska bara säga till Johan Brogren att bilderna från Skandinavium har vi redan gått igenom. Ja. Så du får titta på den här i efterhand för att titta på det. Ja, för att nu är det Gröna Lund och den har dragit över på tiden. Det och där är också, jag fruktansvärt. har aldrig sett den här bilden. Otroligt snygg bild på nej. Paul här också. Eller på Peter menar jag. Förstor den där lite. Alltså vad är det du vill se då? Jag vill se hans ansikte. Alltså du vill se ansiktet. Ja, han har ett kors, stort kors. Han Titta. ser lite glad ut. Ja, han är ju glad där. Frugan har ju kommit. Ja. Ja, det här är skitbra bilder där. Ja. Lite tanig mick har han där framför sig. Ser Ja, ut som fast så här, mickarna såg ut sådär. ja, ser ut som så här billiga kinesmickar. Ja. I dem. Sen har vi den här scenen. Utan några gubbar. Här har vi de här boxarna nu. Det är lampset som Ja. de har byggt upp här då. Ah. Som lyser på kvällen för fotografen. Och här ser vi ju då Men vart står fotograferna? Står de i blomrabatten Framför- där nere? framför den här. Här. Vänta, mellan vänta. scen och den här. Nu måste vi reda ut där innan Nej, men du svamlar ser iväg. ju Bernt, det är ju inte, du behöver inte vara detektiv för att förstå det. De står ju inte på blommorna, alltså står de framför blommorna. Nej, men snälla du. Ja, men Blommorna de står väl inte på blommorna här? Nej, men blommorna som är högre upp, ser du dem? Ja. Och kommer du ihåg att jag sa till dig att här har de spikat igen?
Ja, men de kan inte, det fanns ingenstans att stå mellan blommorna, Bernt. Nu är du ute och cyklar. Ja, fast på bilderna vi har sett så står de ju nästan med hakan i blomlådorna. Ja, de står framför de här blomlådorna och med ljusen. Ja, Ingen står bakom blomlådorna, Bernt. Nu reder vi ut det här. Jaha, Antingen så får du titta, ta fram... nu är det, du sa idag när du var i butik att jag ser väldigt dåligt. Nu tar vi det här en gång till. Nu kan inte jag peka, utan om du ser ovanför de här ljusattiraljerna, där är det mer blommor. Ja. Gå upp en bit dit. Ja. Där så finns det ett dike. Ja, men jag ska visa att det finns inget dike när du tittar på de andra bilderna sen. Vänta, ska jag visa dig, Bernt. Här kommer den här. Nu ska vi titta, finns det något dike här? Ja, det gör det. Men du ser ju inte blommorna här. Här är den här bilden som vi tittar på här förut. Är det mellanrummet mellan scenen och blomrabatten på Ja, Bernt säger det. Okej. Men nu ska vi... Och jag har suttit i det där diket vid ett par tillfällen, så jag vet. Ja, men vi ska titta Men på den där bilden finns ju inget dike överhuvudtaget. Nej. Alltså det jag ser... Tittar vi på den här så ser det väldigt tråkigt ut, Bernt. Men vi ska titta på den här bilden vi hade här förut här nu. Nu är Bernt med sina diken här. Nu måste vi reda ut diket här nu. En gång för alla. Jag ska hitta en bild där vi har diket. Vi kan ju titta på den här först och främst då. Den där bilden ska vi se. Ska vi dela den här? Det blir mycket studier som en sån här historielektion. Ja, det är viktigt att historien är rätt. Ja. Vi kan inte sitta och hitta på historier. Nej, det gör vi ju inte. Vi försöker ju tolka bilder här, Bernt. Så tittar vi på den här bilden nu. Ser du den, Bernt? Ja, jag ser. Ja. Och vänta, ska vi se. Fan, vad är jag någonstans där? Det här vart krus. Det där är en så knepig vinkel att se det där i. För att eftersom det här är ju tvådimensionellt, då kan du inte se djupet i... Nej, vi ska se här. Så du menar här nu att här när den här blomrabatten är, bakom den så finns det ett fack som man ska stå i? Okej. Ja. Men då finns det ju teorin, då har du ju läckt själv teorin om att står du i facket där, då kan du ju få jeansdoja i huvudet. Ja. Ja, men varför har du då hela tiden sagt att det inte går att få jeansdoja i huvudet? Menar du alltså mellan scenen och de här blommorna så finns det ett hål man kan stå i? Alltså. Ja, vi ska titta om vi hittar en... Men ta den där bilden som Robert Hulten hade tagit uppifrån. Vänta, ska vi se. Där borde man ju kunna se. Vänta, vi har haft fina bilder. Lugn och fin. Nu har du gjort att alla har blivit jättekonstigt påtända här nu. Och är på jättemycket här nu och ska reda ut hålet. Jag har bilder som jag har tagit ifrån det där diket. Ja, då får du leta fram de där bilderna sen till nästa gång. Det här är viktiga saker, Marco. Ja, jag förstår det, men det är svårt med Bernt ibland för att han börjar bli gammal. Nej. Ja, vi ska se här. Nu ska vi se. Men det roliga när du säger då det. Förut när vi pratade om det här olyckan att det var en som fick sko i huvudet. Då sa vi det att det är jättelång väg till blomlådan. Ja. Och här då tittar vi här då. Den här bilden. Här, då menar du att det facket är bakom den här kanten där. Nere är det ett hål. Alltså mellan det där vita som du ser. Här har de förut stått allihopa framför lamporna. Ja. Men bakom den här, i det här, mellan scenen där och den här blomkanten där blommorna tar slut. Där finns det ett hål som man ska stå i. Ja, eller sitta i eller vad man gör. Men det finns ju inga bilder. Varje bild som pressfotografen har tagit så är ju blommorna med. Men då Bernt, då stämmer, om du säger så, då är det ju jättestor chans att du kan få jeansdoja i huvudet. Ja, det räcker att då behöver han bara trampa då behöver han ju ner bara ha den lite utanför kanten så säger det swoops. Och du sa att man kan inte få den för att vi har trott att det var här ute och det är ju jättelångt då.
Men i den där gropen, då är det ju stor risk att man får... Vad säger våra lyssnare om Bernts Ja, nu, fallucka där? ja, nu har ni äntligen nått jag rätt ska gå och hämta- nivå på diskussionerna. Jag ska gå och hämta min iPad, för där har jag bilderna från 75. Jag går och hämtar iPad. Nu ska Bernt visa här. Nu, äntligen fick vi fart på Bernt här nu. Vi ska se. Jag tror Det att fanns det ju... finns något hål Inte där. som att Hade vi någon inte stod en bild? emellan. För tänk så här, alla bilderna som pressfotograferna har tagit är blommorna med på. Ja. Det finns Ja, ju inga precis. bilder som är tagna nedanför scen där det inte finns några blommor. Nu kommer den här Nej. en bild här igen som vi ska... Ja, men jag tänkte ta den uppifrån. För Ja, där borde du jo, kunna men vi se. ska se. Vi tar den här nu. Nu har jag så jävla många bilder uppe här nu. Så jag vet inte. Ser ni den här nu? Nu har vi den här teorin här nu. Vi ska se här. Ser vi någon jävla fotograf här inne? Nej, Nej. Inte? jag tror inte att det finns någon glapp emellan Jag tror inte scenen heller och det. blomlådorna. Ja, men om han säger det måste... Han kan ju inte påstå bara att det är Vänta, ett gå glapp. ner lite. De här lamporna sticker ju Men ut. igen. fotografernas... Vart står de någonstans här? Ja, Ja, då- de står ju här till vänster, höger i bild. Om du drar den till Ja, här ja. står ju ja, fotograferna. här står fotograferna. Ja, det är där är för Och här har du blomrabatt. den här andra blomrabatten som är på golvet. Eller på marken där. Ja. Vid de här Ja. blommorna. Okej, då har vi rätt. Jag tror inte att det är någon mellanrum mellan, Men nu mellan tar blomlådorna och Bernt sten. fram sin magiska padda här nu. Och så ska han visa jävlar. vad han har... Nu jävlar, nu är blodet... Och gick blodtrycket upp Bernt? nu? Nej. Och så tar vi fram den här bilden där Roger, vår stora man här när det gäller så här nyfikenhet, kommer och säger någonting här också. Så att vi tar fram den här först då. Och nu är det någon som översätter till Ken också vad vi snackar om. Ja. Där har vi det. I den här bilden Bernt. Titta Zooma nu. in den där. Ser du den här bilden här nu Bernt? Det Ser finns ni vad inga jag har? mellanrum. Jo, men titta här nu Bernt på den här bilden. Titta här nu. I den här bilden så finns det inget mellanrum någonstans. Vet du vad jag tror att de har gjort? Ja. Vad har Titta här. du backar nu? Okej, Nej, vänta, titta då på ska det. jag sluta dela den där. Vänta, så. Ja, titta Ja. på den här bilden Ja, som jag har här. ja, Ser ni att här står det 2 personer. ja, Den här har jag tagit nerifrån den här luckan. ja. Ser ni några blommor där? Nej, men ni ser däremot scenen. Vilket år är den där tagen? Då? 1975 i Men maj. kan luckan ha tagits bort? Alltså min teori i det här fallet. när det Har gäller- du stått i den luckan från 76 till nutid? jag har varit där 76 också. Men jag har en teori som jag bjuder på. Ja, ja. Om vi backar tillbaks till eran bild. Jaha, ska vi dela den igen? Den uppifrån där nu. Ja. Den uppifrån. Jaha, nu hör man på Jörgen. Nu börjar Jörgen bli djup i rösten. Här också. Vem? Eller Roger menar jag. Jag sa Jörgen. Roger börjar bli djup här. Det här är min absoluta teori om det här. Att de har lagt Eftersom- igen diket där. Ja, till den här konserten. För det är ju faktiskt en vit kant där. Ja, Ja. Och den vita kanten har jag här. okej. Ja. Men då tar vi bort teorin om att skon har träffat ett huvud. Det, Avståndet härifrån är ju jättestort. det är ju Så stor långa, blomrabatt så långa ben emellan också. har inte J. Nej. Och det här förklarar ju faktiskt varför det inte finns... För den här, när man tittar på den här Ja. bilden, den är ju väldigt konstig för den är tagen Ja. snett Ja, underifrån. den är väldigt underifrån. Ja, och Ja. väldigt nära. Ja, och det här är i diket. Ja. Och då har de ju till den här konserten lagt det över diket, vilket jag kan förstå. Nu är det en som kommer med en jätteviktig grej här, Bernt. Nu är det Ja. som säger så här. Kom igen nu. Jag var också där. Jean tar ju en tulpan och tuggar på. Det borde Bernt komma ihåg. Ja, han har faktiskt en tulpan i munnen. Ja. Och är det en presslucka där, då tar han ingen tulpan. Då ramlar han ner. Ja. Och då får finska fotografen Jeans doja i huvudet.
Ja, men här är för... om det Bernt säger stämmer, att de har täckt över, det ser faktiskt ut som de har gjort det för att Ja. få scenen lite Här är- större. Här är en annan. Nu ska vi förklara till Billy Box här. Han fattar vad Bernt menar, men jag förstår inte vad det har med Kiss-konserten att göra. Jo, det har med Kiss-konserten att göra. Det är nämligen att det stod i tidningen att en fotograf vart skadad utav Kiss, utav Gene Sko. Det är en jätteliten notis, och så hade vi med en som påstod att han såg det. Men då måste... Det blir väldigt svårt om man tittar på avståndet. Här är publiken, där är Kiss. Ja, och fotografen Och står ju framför kravallstaket. Det är ju Ja, för fotograferna kunde ju inte stå där heller. För, Nej, de står ju bakom blommorna. Ut mot nej, nu Nej, ska vi... Nej. om du går till den andra bilden så ser jag att de står bakom blommorna. De här blommorna, ja, Ja. men de har stått faktiskt framför lamporna. Här. Ja, fast Ja, vi hade bilder på det. ja, det är i mitten där det är en liten utbuktning. Vänta, vi ska se här. Vi hade bilder. Det här är stora gåtan här nu. Nu är professorerna i farten här nu. Vänta, ska vi se här. Vi hade en bild på det. Sen byggde man ju om, jag tror det här är 79. Det här är Amanda Lear från 1980. Ser ni att scenen ser helt annorlunda ut bakom henne? Ja. Och det finns inget dike att vara i. Så att frågan är bara när de byggde om den. Hade vi inte en jävla bild där du frågade vad det var för lampor? Jo, men du hade ju en bild också där du tog från sidan. Där ser man ju att fotograferna står ju bakom blomrabatten. Ja. Det är alltså 1,5 meter från scenkanten. Det är helt omöjligt att Gene kan sparka någon. Ja, det är som Här har vi en Billy bild. Box säger, då måste han ha gjort en flykick i sådana fall. Men står han... Ja, vad dum jag var. Jag trodde ni såg bilden bara för att jag Vad såg tog den. Johan vägen nu då? Jag vet inte. Han försvann. Jag kan visa er en sak till som faktiskt stödjer min teori. Min Här, tes. den där bilden. Ja. Men den måste ju då vara tagen på ett sätt som Jo, är... men i mitten av scenen Ja. så går det ju ut en bit där det är massa såna här klossar liggande. Ja, jag förstår. Ja. Nej, de här lamporna. Du tänker på Ja, lamporna. precis. Ja. Men det fanns en annan bild som var fotad från sidan. Där står ju alla fotograferna Ja. utanför blomsterrabatten. Det är 1,5 meter. Det är ju omöjligt att Gina sparkar någon. Det är Men- helt omöjligt. Ja. Och- Men ska vi kolla lämna var- det där nu och gå Ja. vidare? Vi lämnar det där. Kan vi bara Nej, Bernt vill backa inte med. tillbaka? Ja, Håller jag ska visa en resonemanget sak. i rätten, är det någon som säger. Ja, Idag har jag bara druckit cola, så att det borde hålla i rätten. Vi är så nördiga nu att Kiss FAQ till och med undrar vad håller de på med här nu. Backa nu tillbaka till den förra bilden och så ska vi titta på Jeans doja. För det här är bild? intressant. Det här är den som du hade uppe nyss. Alltså, den som jag hade uppe nyss. Gene Simmons. Ja, Gene det här är Simmons så doja. typiskt Bernt-nivå när han hamnar i en loop här nu. Nej, jag ska strax ge mig. Ja. Där, och så zooma. Var har han foten någonstans? Vid scenkanten där, Ja, innan rabatten. precis. Och den har de alltså lagt igen på konserten. Ja. Han För att, står kommer ni ihåg- ovanför diket nu alltså. Ja. Ja. Men det diket finns ju inte, det vet Nej. vi. Bernt. Nej, eftersom diket är överlagt på den här konserten. Ja, de har satt blomlådorna jag har- där. Ja, jag har här. Det här är Eric Clapton 1974. Nu är det här jättesvårt att se. Ja. Men om... hade man zoomat här... Ja, men du kan Så ju ser zooma man på det här- paddan, Bernt. Ja, men vad fan. Ja, det kan jag ju. ja det kan. Men då blir det ju bara sånt här Ja, till slut. ja, ja. Men min tes här är att här är diket öppet. Och blomrabatten lite längre fram. Ja. Men då har de gjort om programmet. Nu lämnar vi det där. Vi kan konstatera att Gina inte sparkar någon finsk fotograf i huvudet. Det är Nej, omöjligt. jag tror att det är någon i publiken som har skadat. För de slogs ju där och lite hej vilt. Det var ju någon som hade fått i ansiktet och grejer. Ja. Det kom en rolig...
och 25 minuter sen vi konferensen har förändrats genom åren. Tack, precis. Ja. Men tänk på att vi är gamla, det tar lite tid och det har varit, för att det roliga är ju i den här tesen, det är att Bernt och vi har gjort de här 76-poddarna och lyssnar man på den så säger de här som pratar där och de säger så mycket olika saker. Det är samma med den här tesen att Paul vinkade genom fönstret. Ja, jag tänkte Den har vi ju. Men det har vi fått flera vittnen om att det har hänt som har varit olika. Jo, det stämde. Och sen kom det en idag som bekräftade till att Jean visade sig där och sprattlade med tungan. Och sånt här. Så att och det är det här samma med den här sparken. Det står att en fotograf varit skadad på Kiss. Men det finns ju ingen tes till att det är Jean som har sparkat den. Men eftersom vissa av oss nu har varit jävligt envisa så har vi debankat den en gång för alla. Och tack Förhoppningsvis. Robert Hultman. Ja, tack Robert Hultman för att du faktiskt tog den här bilden 1976 så att vi kunde se att man har täckt så att du inte över... fortsätter att vara envis där då? Nej, men att man täckte över prästdiket på den här konserten. Och det är därför som folk ser så jävla skumma ut när de står framför de här lyktorna. Ja. Ska vi, nu har det gått 4 timmar. Ja. Ja. Så att då går vi till det svettiga slutet. Det har varit svettigt redan här nu. Och Olympen. Ja, Vad fan? just det, vi har ju en konsert kvar. Ja. Och då ska de ha gjort bandet hade hemlängtan. Och det här är sista stoppet på Europaturnén. Och då ska den varit en väldigt bra konsert. Och en tight spelning. Och den ska ju finnas som ljudupptagning. Ja. Är den bra? 2 ljudupptagningar. Vilken är bäst utav dem då? Det kom ut en master för 2 år sedan. Och den är superb. Sen dök det upp en Super 8-film för några år sedan också på 15 minuter därifrån tror jag. Eller 20 minuter tror Ja, jag. det är ju långt som attan det. Sen finns det en kortare sekvens som är filmad precis nedanför scen. Ja. Som också dök upp i masterkvalitet för några år sedan. Det var den jag skickade till dig. Den Ska vi titta lite på den då? Den är helt fantastisk den här filmen. Den är fantastisk, Ja. säger du. Hur fantastisk då? Jag tänkte du skulle förklara medan jag lägger upp här nu. Det är som man behöver byta kalsonger. Vad hette den då? Är det den korta? Ja. Då är det den där. Då. Ja, den är helt fantastisk den där filmen. Ska vi se om det går att lägga upp den här nu då. Och det var... Jag tror det var Alex Bergdahl som lokaliserat det där var från Lund. I sista sekunden så kommer en blixt till. Så man hinner se att det står Olympen uppe i taket. Precis ovanför scenen. Oj, oj, oj. Den var helt okänd var den var ifrån. Ja, men det var väl han som jobbade i samma hus som... Det var någonting som var på Magnuspodden där de pratade att det var såna tillfälligheter och sånt här. Och han var ju med i Destroy Live när Magnus Fredriksson besökte föredraget där nere om lite de spelningarna och Ace där eller vad det var för någonting. Då ska vi se här då. Kiss 76, är ni beredda då? Ja. Ja, säger du. Här är julafton. Ja, absolut. För den andra längre filmen är ju, vad heter det, filmad uppifrån kortsidan, långt ifrån. Ser ni något? Ja. Oh ja. Oj, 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 oj. Här har jag Ace den här gitarren också som man hade i Göteborg på bilderna. Alltså det är riktigt nära filmat alltså. Ja. Play Me You. Ja. Vad har han brandhjälmen nu då? Jag tror inte han har någon på den här.
Nej, han sätter inte på sig. Nej. Så precis i slutet på den här videon så ser man kameran gå upp på taket. Då hinner man se flashen precis att stå lumpen där uppe. Oj, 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 oj. Bernt, missa inte dreglet nu. Nej, jag håller på att hitta... Leta inte fler bättre bilder från hålet där nu. Nej, det är okej då. Ja, ja. Det är ganska ovanligt att vi har Super 8 där Ace är med nästan hela tiden. Det brukar alltid vara Gina annars på alla Super 8-filmer. Ace stod ju och posade där. Ja. Johan är helt förbryllad här. Nej, alltså, varför? Jaha. Men jag tycker det är underbart. Oj, vad han spelar. Oj, Oj, där kommer en eldslåga. ja, mitt i. det brann upp trummorna såg det ut. Ace Kringle syns mycket, de här LP-skivorna. De syns jävligt mycket. Det är ganska visuellt det där. Ja. Det här måste ha låtit rätt så bra. Ja. Boom, boom. Oj, kolla röken. Oj, oj. Good night, Lund. Och då ska vi ändå tänka att det här är en jätteliten Titta på scen. publiken där. Oj, oj, oj. Och det får plats 2500 pers där inne. Vilket är makalöst. Men du ser ju att det här är ju som i USA, den här publiken. Helt galen i Sverige. Ja. Men jag tror att ljudet är taget från ljudinspelningen och inte. För det här är inget ljud på den här. Nej, nej. Det är någon som har synkat. Ja. Everybody feel all right? All right, Ace is gonna sing a song. Ace is gonna sing a song. Vi hörde det redan i Lund. Ja. Ja. De är helt till sig i chatten över filmen. Jaha. Ja, det får det se ut ett tag. Let me go.
Ah. Nu blir man sugen på en Kiss-konsert om man tittar. Ja, man blir ju det. Ja, en Kiss-konsert från när jag var 14 år. Ja. Den vill vi se nu. Det är sånt jävla driv i det här också. Är det det vi får se 2028, tror ni? Ja, där tog det slut. Kommer det någonting mer? Nej, där tog det Nej. slut. Och- Där och- tog det slut. Kan du starta den långa så får vi bara titta en liten stund så vi ser. Nej, för men den är ju ju- jättelång. Vi struntar Ja, i den. nej, inte hela filmen. Jag vill bara se hur det ser ut med publiken. Nej, men där. den är så stor. Jag vet inte om jag kallade upp den. Den är för stor. Aha, okej. Så att Skit i det. vi struntar i det. Ja, Så att vi går in och tittar på bilderna på Lund då. ja. Ni som vill se den långa versionen av Lund så finns det på Youtube. Ja, ta kontakt med Roger så fixar han länken och alltihopa. där. Ja, tack för det. Ja, men du har ju sagt att du är duktig. Ja, det är väl klart. Ja, då ska vi se här. Då kommer vi till det Lund. Det man ska tänka på Lund är att det är en väldigt litet ställe. Hur många som var det på Lund egentligen? 2,5. Ja. Ja, men det var ett jävla tryck på publiken där, på skåningarna. Där. Men vi ska tänka på en sak förresten. Ni som har läst Lundboken, nej, Olympenboken, vet allt det här. Och det handlade om att det fanns dels en parkett, Ja. om man ska kalla det för det, alltså, där handbollslagen sprang omkring. Och så fanns det läktare. Och de läktarna var inte speciellt stora. De var Nej. jättesmå. Och att man får in 2500 persar är makalöst. Men då var det sittplats som sen blev ståplats Ja. på parketten. Och sen så fanns det sittplats på läktarna. Men det är ju häftigt. Där har vi Georg Småling. Ja, Georg Småling har vi där. Ja. Där har vi, är det här en utav fotografen eller är det någon? Alltså, jag vet inte. Nej. Här är någon med lurar i alla fall och vaktar där. Men fan vad Ace är smal alltså. Och sen Det- jävla Dr. Love, han skulle ha länken direkt på, skicka på Messenger. Det kan Här han har vi- glömma. Här har vi också jättefin bild här. Titta. Sydsvenskan. Sydsvenskans fotograf. som Och ser de jävla bra. sa Johan Wallin finns att köpa hos Sydsvenskan. Ja. fortfarande. Precis. Ja. Så att vill man ha bilder där, för det finns mycket godsaker där att titta på. Det är en otroligt häftig bild. Väldigt bra skärpa på alla bilder. Här är en väldigt liten bild där man ser från långt håll. Man ser att det är packat med folk i alla fall. Ja. Här är med kravallstaket. Oj, han har haft det svettigt på jobbet. Titta, Ja. här var det svettigt. Fast här ser det ut som att de står längre bak på Men här står det också folk. Titta här. Här har Ja, du huvudet. där, ja. Där har du huvudet. De här är bakom ett annat kravallstaket och så... Här är en häftig bild här också. Ja, det var samma som vi såg förut. Där. Vänta, ska vi se. Bläddra där. Det var lite tråkigt. Här är Sydsvenskan igen. Men hungrig gin, titta. Här är ju mycket reklam för... Det här är ju så fin reklam för Kiss så det är otroligt åt det. Sen har vi... Titta här. Oj, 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 oj. Det är en Roger-bild det här. Aggressivt och fint. Här har vi en gin. Lite lågupplöst men säkert om man skulle ha den så en bra bild. Ja. Sydsvenskan igen. De här med huggtänder. Här är lite, den här fanns ju på Gröna så den hade hamnat fel. Då har den hamnat rätt nu. För här har vi betongväggen. Eller den här tegelväggen. Ja. Ja. Så att det här är... Vad gör han med tungan? Han håller på och fibblar runt här. Ja. Han gör det han kan göra med den helt enkelt. Vad är det, Bernt? Ja, det han gör. Ja, det han gör. Den var väldigt dålig så den var inte mycket att titta på. Den är säkert för liten. Här är också en bild som har blivit förstörd tyvärr med tiden. Som man ska behöva justera. Här är också här att man ser att det är lågt i tak. Ni ser ju här. Ja. Oj, oj, oj. Spottar, det måste varit varmt på scen den kvällen. Med spottar så nära en. För de Jo, men tänk också massa folk och det. Det måste ju ha blivit supervarmt där inne. Alltså. Så, här är
efter konserten. De här killarna har man ju sett mycket bilder på efter konserten. Men vilka är de då? Det vet jag faktiskt Kan du inte. zooma lite grann så får vi se? Ja, du kommer inte se bättre, Bernt. Du sa ju förut att du ser. Det här var bra. Det här var max. Det är nog en ung kille med glasögon i alla fall. Ja. En lite krulligare hår. Ja, men jag funderade en liten stund på om det var arrangörernas killar, men det tror jag inte. Jag tror att det här är vanliga fina människor. Jean med the big hölster där. Ja. Jag måste säga en sak bara. Ja, för din skull. Det räcker. Det här. Så otroligt häftig bild. Här har vi det där vi ser hur lågt i tak det är. Så det finns ju absolut ingen Kiss-logga här. Det hade de ju 84. Ja, 84 Animalize-turnén, samma sak. Hur fick de in en kisslogg? Den måste ju ha stått liksom Ja, den stod lång. bakom scen på golvet nedanför någonting. Ja. Men det blir ju otroligt intim föreställning. Här ser vi det här klassiska draperiet som finns också. Ja. Och Ja, sånt det är ju där. så här med snöre. Som Ja. man får dra. Man drar. Så- Det skulle Men- vara intressant. Undrar om de börjar konserten med att det var fördraget. Ja, kolla, här ser ni också. Här är ju folk skitnära scen. Ja. Men på den andra bilden Ja, var det ju det inte är det. jättekonstiga vinklar på bilderna lite där. Antingen tog sig folk långt fram till scen då. Jämfört med den förra så att det, vi ska se. Här var det också, här är ett jävla tryck här också. En med cowboyhatt. Sheriffen i Lund. Ja, herregud. Och här, titta här lite längre ifrån som man ser. Otroligt läckert. Det är fullpackat i alla fall. Ja. Han med hatten lyfter där och gör en salut där. Här ser ni också. Kolla, bara fortsätter kryllar. Det är en jävla stark spot som lyser härifrån då. Ja. Eldblåsningen. Och så står det Olympe på skylten där uppe. Ja, där uppe. Det är den Alex hittade i den där filmen vi tittade. det är Bara häftigt. en 10:e sekund kom den. Häftigt, där uppe är den. Där är den där båtbilden. Ja, här är båtbilden när de åker från... Är det från Danmark. Köpenhamn till... Japp. Ja, Ja. Och då är Peter Criss, och Lydia. Lydia. Vem, det där är Ingen aning. någon dansk. Vilka fan är ni? Sen är det väl Jean. Jean och Paul där. Ja, vem är det där då? Det är han roddaren igen. Ja, han har solglasögon där. Ja. Sen är det någon dansk här som tittar. Hölse? Nej. Gå tillbaka till den där bilden. Det sitter en liten grabb där på bänken. Ja. Så undrar om han fattar vilka det här är överhuvudtaget. Nej, han tror att det är några haschpundare eller allt det här. Så att han är jätterädd. Om han är svensk så är han jätterädd. I Danmark så tänker jag det är väl ett vanligt tillstånd där. Det Så att står ju faktiskt... Vad står det på bojen där? Vad står det för någonting? Där uppe Scania Malmö. ja, Okej. någonting. Så båten hette. Här är en, titta. Mycket folk där. De är ju helt vilda här borta. Men Easy. här ser du också att det är tomrum på den här sidan vid scenen. Ja. Ser du det? Ja. Men inte på andra sidan. Nej, de har trängt sig. Jättemärkligt. Konfettin. Ja. Här är någon som skjuter med blixt. Alla tända. Bernt älskar sådana bilder. Här är det en intressant bild. Den här hade jag på. Vad gör den här pojken här uppe? Står han och pinkar där uppe eller? Faktiskt. Vad gör han Ser du? för någonting? Jag vet inte. Eller så har han... Men sen ser vi ju här att det är ju jävligt... De är ju i scenkanten nästan allihopa här och tillstår. Men vad gör den här mannen här uppe? Jag vet inte. Jag tror att Antingen han... så pinkar han eller så Ja. styr han. Någonting så. För de här men- tittar ju. Ja, pojkar, Vad gör Kalle? det kallas för att Gustavsberga. Det har jag lärt mig idag. Vad är Gustavsberga för? Vad gör man då? Håller i toalettstolen och... Eller ollar han? Nej, han Ja, Gustavsberga. vad är Gustav? Spyr man eller kissar? Ja, det sa Roger precis. Ja. Ja, man spyr. Okej. Ja, ja. I och med att när man Gustavsbergar,
För Man gjorde- han måste vara vän med de här, för de här tittar, vad gör Kalle här? Ja. Stackaren. Ja, det där får han ju komma Här har ihåg vi en fem- till Olympen. Ja. Olympenbild där. Mm. Kiss i Sverige-grej. Ja, där är cowboyhatten. En bild. Mycket fina bilder. Men det är en jävla... Det är maffis. Här har vi den här backstage-bilden här nu. Ja, där har vi ju gänget igen. Ja. Där de står där nu allihopa. Och han har kamera med sig här än. Med blixt. Ja, jäklar. Med blixt. En tät kille. Det var dyra grejer på den tiden. Jag hittade förresten en kille som... Jag har ett gäng Olympenbilder som inte brukar dyka upp så ofta. Det var en kille som hette Anders Torjander som hade tagit dem. Ja. Jag hittade honom. Han har flyttat. Han bodde förut i Lund. Nu bor han i Stockholm. Och han har haft en fotoutställning vid något tillfälle med hans Jaha, bilder okej. från Olympen. Bra grejer. Här har du det här igen. Nu är staketet där. Ja, och så jättelångt till publiken. Det är hårdare vakt på den här sidan. Ja. Långa jävlar också. Ja, jag har ingen aning. Ace där. Ja, vad är det här för pinnar? Nej, det är strålkastare tror jag som går. Okej. Uppåt. Eller är det konfettimaskinerna som puffar? Ja, men det är ju samma här igen. Det är någon jävla Ja, det där är nog konfettimaskinerna. okej. Och så var det sista bild. Den var inte rolig. Men det är en Nej. bild i alla fall från Lund. Precis. Så, nu har vi sett bilder. Jaha, Johan Wallin hade ramlat ut samtidigt igen Ja, här. igen. Han har problem här. Jag märkte ingenting Johan här nu för att jag har ju visat bilder så att nu är du med igen Johan. Ja, så sluta pilla på skivorna här. Så vad ska vi säga om Lund här nu då? Fanns det någonting mer att säga eller har vi någon nördfakta och så börjar vi runda av Om Lund. alla spelningarna? Jag vet vad Lund betyder på indiska. Ja. Hård erigerad penis. Men tänk att du har en sån information. Jag är inte förvånad längre. För du försöker vara så... Du är lite snuskig, Bernt, ibland. Vad Nej, hette men de jag- andra då? Fröken Messing, hette de det eller? Ja, Fröken Messing hette tävlingen Ja. där. Ja. Och sånt här. Så finns det några myter? Finns det någonting speciellt att säga om setlisten var ju att Shout It Out Loud, Detroit Rock City, Flaming Youth var med. Ja. Var det något Nothing mer? to Nothing to lose, Strutter, Firehouse. Bett var inte med från Destroyer ännu. Nej, och vissa... Jag tror att Gröna Lund fick ju inte Let Me Go Rock'n'Roll på slutet. För på Gröna så var det väldigt strikt med tider. Ja, jo, de är Man skulle strikta. spela. De har Däremot grannar så som är körde de väldigt Let Me där. Go Rock'n'Roll i Göteborg och Lund. Ja. Men de hann Vad inte är- med där på Gröna. Marco, var det inte som så att våran teaterchef, eller vad det nu, han som vi träffade, han nämnde ju det här. Parkchefen. Ja, parkchefen. Han nämnde ju det här med tidsgrejer. Sen finns det en historia om artistchefen Ove Hahn. Jag kommer inte ihåg vilken artist det är, men han sket i sluttiden. Han bara fortsatte att spela. Till slut så kom Ove Hahn och bara drog proppen på honom. Vem det nu var. De hade ju där uppe på vad kallade du för det? Där uppe på Loftet. loftet. Där hade de ju 2 platser garanterat för dem alltid. De var reserverade för någon viktig person från Gröna Lund och Ja. förr i tiden så var det, han tyckte om att gå på konserter och han hade varit på Kiss också. Och ville se det. Så det är lite häftigt på det. Om det någon undrade över min kunskap kring Lund så kan jag säga att den här som heter Batra som har berättat den för mig. Jaha, David Batra, okej. David Batra, ja. Ja, han är ju på samma nivå som du. Han är väldigt fascinerad utav sånt också. Så där har du ju en bra vän och starta en podd med. Bernt och Månsson och Batras snuskpodd. Snusk med Batra och Månsson. Ja, är det någonting alla skulle vilja se? Jimi Hendrix har spelat faktiskt på Gröna Lund. Det såg vi på bilder. Flera Jag gånger. tror att det är faktiskt Hendrix som han stängde av.
Jo, det var det han sa. För han tyckte Vadå om... stängde av strömmen? Han gick eller? och drog ut strömmen att nu är det bra igen, Jimi Hendrix. Där. Nu är det bra, det sa han. Och det är den enda gången han har blivit förbannad. Och Hendrix hade fått tillsägelse att du får inte gå över tiden. Och det var ju det samma som hände med Ace 2015. Då kom det, vi stod där i kön och jag och Johan Falk skulle få komma fram och få signerat där. Så precis då kommer någon från Gröna Lund som är så jävla arg och säger att det blir inga pengar om du inte står på scen nu. Då fick Ace en jävla raketfart. Så snabb har jag inte sett Ace och han började dra sig mot scenen. Så att då fick Johan Falk och jag ingen signatur. Och sen skulle vi stå efter konserten och då lyckades Johnny kravla sig upp dit och få en gitarr signerad. Men vi kom inte. Då kom han som skötte Ace och sa jag kan ta upp boken. Nej, men det var inte det som var vitsen. Då skiter vi i det. Och Jörgen Holmstedt satt ju och väntade där och vart väldigt pissed off också för att det vart ingenting. Den historien, går inte han in i ganska stor detalj Jo. i pausprogrammet som ni kan få se? Den kommer där den 3 3. Men juli. var det inte Tredje juli. Tenger också som satt och väntade på honom där? Så hade han dragit. Det kan det ha varit, för Ja. det var väldigt rörigt alltihopa där och så. Men finns det någonting att säga när det gäller bootlegs på de här skivorna, Johan? Vilka tycker du att man ska ha när det gäller Sverige-turnén? Är det Lund mest? Allihopa, men Lund är ju... Oj, jag svalde en Ja. fluga. Lund kom ut en masterkassett för, ja det är väl två år sedan. Och det är ju superb. Så Lund är ju absolut den bästa ljudinspelningen vi har från Sverige 76. Helt klart. Och hur är vi det? har ju även mest, Vinylen på Grönan? Är det samma som på kassetten? ja, Okej. Häftigt. men Jag bedömer. dyr. Ja. Är den dyr? Ja, Varför då? Är upplagan så såldes. slut eller vadå? Ja, precis. Ja, men är det ingen som har rippat den då? Jo då. För Men, mig räcker det bara att ha den är dyr ändå. ljudfilerna. Jag skiter i vinyl. Jag Ja, men behöver det är ju inte ha någon samma vinyl. som är på kassetten. Ja, det är ju nej, samma precis. ljudkällor de har använt till vinylen. Så att Ja. det blir ingen skillnad. Liksom. Nej, för vinyl Göteborg vill jag är inte. likadant också. Ja, vinyl, Och det- sen Marco vill ju ha Ja, boken som nej, ligger i tyvärr. också. ja, jo, det är Ja, något sånt här. nej, Men- Lund är bäst. Vad har vi någonting mer att säga om Fantastiska 76 och spelningarna med Sverige? Nej, men det var väl startskottet för 3 av oss i varje Ja. fall. Men, Bernt var men, lite tidigare. men nu när vi har tittat på bilderna, har vi inte lite bevis på att vi i Sverige har förstått vad Kiss var redan Absolut. 76? Absolut. Talar inte bilderna om det egentligen, den här Jo. hysteri? Och säga att de åkte karusell, det stämmer inte riktigt. Jag kan inte hålla med. Det här, Sverige var före tiden. Tyskarna var med och Sverige var med på tåget på 76. Ja. Övriga Europa förstod inte riktigt det där än. Och det är mycket posters förtjänst också. Ja, Och så kan du ju, jag menar, du kan ju ta Poster i ena högen som då verkligen såg till att intresset spreds. Och sen så har du i andra hörnan dagstidningspressen. Ja. Och de har ni ju sett hur många gånger som helst. Och de gjorde ju sitt för att sprida intresset för Kiss. Fast ska på vi ett titta konstigt vad de sätt. spred för någonting? Spred de någonting vettigt, Bernt, som du försöker säga här nu? Nu Kiss var väl sämre än Spöktunneln. och vet inte fan Titta här vad nu. de ska- Nu har Bernt hypat upp här nu att de sa vettiga saker om Kiss. Här. Nej, det gjorde de nog inte, men det hjälpte till att hypa Kiss. Ja, det är det jag menar. All reklam är bra reklam oavsett var den står. Jaså, liksom. du kör den Ja, klyschan? ja, faktiskt. Okej. Ja, för jag vet att jag och Anders Tengner var på Expressens redaktion ett par år Ja. efter den här konserten. Ja. Jag kommer inte ihåg varför vi var där, men vi var där för att träffa Mats Olsson som Anders hade bokat ett möte med. Ja. Och då frågade vi liksom, men
varför skrev du allt det här för? Det är mycket som inte ens är sant. Ja. Och då säger Karn så här, ja men det var ju vårt uppdrag att skriva så där. Vårt Jaha. uppdrag, vad är det för bullshit-snack? Va, Du är en dålig journalist, punkt slut. Är det där från där Göteborg Aftonbladet, va? va? Vi ska Nej, se. det är Inte det Aftonbladet? Det är folk i farten. Fast det är från Ja, Göteborgskonserten. det står inte... Här är Vad står det för ska... namn? Tommy Rander eller Ronder, vi ska se. Rander. Rander. Det där är Tommy Rander. Han är Ja. väldigt välkänd journalist. Här skriver de då att 4500 dök upp i Göteborg. Det stämmer inte. Det var 3 och Ja. någonting. 3,8 eller något sånt där. Ja, att de föredrar Kiss framför spöktåget beror på helt enkelt på att Kiss är inne medan spöktåget är ute. Men du säger då... Varför skriver en musikjournalist så? För att de är tvungna. Ja. Men Sen- om du kollar så har de publiken mellan 9 och 13 år. Enligt Tommy här då. Och sen det här, nej det märkliga är att ungarna betalar 40 till 50 spänn för att se något som är långt mindre läskigt än spöktåget på Liseberg. För 50 spänn kan man åka det en väldigt massa gånger. Ja, men säger han ingenting om musiken? Inte ett Nej. skit. Sen Kiss finns det är en 1976 års Monkeys. Ta det i byxan Tommy Rander. Monkey. Ja, ska han vara musikjournalist eller var han snickare? Sen Marco, om du går ner en liten bit där, det här var lite intressant. Det fanns ju ett otroligt rykte kring Sweet. Ja. Ja, där har vi den För här de hade ju spelat- bajsgrejen då. Sweet nekar till allt. Ja. 10 000 Och ungdomar grejer- skrek och grät av lycka. För att få se sina idoler bajsa. Ja, Nej, det stod det inte för att se sina idoler. och det här är ju en skröna. Allt det här är en skröna. Och det har ju till och med Ove Hahn i den här boken som jag har nämnt nu några gånger. I den. Det är en skröna. Men den här recensionen säger ju ingenting. Alltså. Nej. Det står bara att de är Kiss är ett sminkade och dåligt band. raketer och bomber och rök. Det är det som står. Ja. Men titta här, det är inte musiken som har gjort dem till barnidoler. Det är istället faktum att de är så häftiga. Ja, men att vi fortfarande lyssnar på låtarna och skivorna Ja. 50 är ju år inte för att senare. de var häftiga. Nej, Häftiga slutade de vara efter... Efter första återföreningsturnén där, när de återförenades 96 till 97. Sen vart det ju väldigt gammalt på ett sätt. Då. Men om man nu ska göra en recension av en konsert Ja. och så skriver man en icke-recension istället. Det här är ju ingenting. Nej. Det är ju mer hans personliga åsikt om vad han tycker om Kiss. Det står ju ingenstans att i Rock'n'Roll Nights kom det konfetti och publiken var helt tokiga liksom. Ingenting. Och så skriver han här, det roliga är ju att Kiss är jämnåriga med barnens föräldrar. Och med mig. Nej, det stämmer ju inte heller. Vad har det med Nej, konserten att göra? det är någonting. Här har vi då poster. Är det här originalposter eller är det en fuskposter? Nej, det är Nej, inte det där är fusk. original. Ja, det är en fuskposter då. Så att det är lite häftigt. Man har försökt få den här nostalgin från 76. Då. Det är de bilderna vi ser där. Då går vi till riktigt här igen. Så ser Kiss ut i Ja, verkligheten. det där är från presskonferensen i Göteborg. Ja. Det är någon som lyckas. Där de fick smygfota. försvara att de inte var nazister och sånt här. Med hajtänder i öron och svarta naglar pratade strunt och bälgar öl. Ja, säger Det jag bara. stämde ju inte det heller. De har tittat. Förstod han engelska överhuvudtaget? Ja, han alltså, som var där? vem har skrivit den där? Erik Hörnfeldt? eller? Vivica Sundvall. Ja, undrar ifall Vivica har fått pudla på det där. Ja. Paul kliar sig i öronen. Va? Ja, men du ser, det är ju så, jag tror inte engelskan var så hög på den här tiden. Alltså, så att det... Ja. Men de kan precis Det som här du var säger. ju, det var ju synd att den här var så liten här
Hysterin är här igen. Du kan bara se rubriken tyvärr då. Men det här är från Gröna Lund där. Ja. Vi tittar här då. Här har vi Kiss på Gröna Lund. Rekordpublik nära tumult. Titta. Här är hon med handväskan. Ja, det Och där är, vad är pojken? Nej, där är pojken va, som vart klämd nästan där. Titta. Nej, jo, Ja. du ser huvudet. Ja. Nej, han är fan borta på Är bilden. det inte den där då? Nej, det var en korthårig Ja, kille. eller han stuckit därifrån. Ja, han Titta, här ser du poliser hur de kämpar. Vad För står det? för den här flickan blev Kisskonserten en tragedi. Trängseln och hetsen och hysterin blev för mycket. Var avsvimmad bars hon åt sidan och togs mot... De tänker inte hur tänd hon var på Paul och Jean och därför gick alla krafter ur henne. Det är Expressen står det, 29 maj 76. Måns Ekstam är 11 år och älskar Kiss. Ja, det är Det var bra. fint att han gör. Bra Måns Ekstam. Och, Men det är fortfarande, det står ju ingenting om konserten. ja, de förnekar allt om nazistrock. Vad är nazistrock? Nazister spelade väl aldrig rock? Jag vet inte. Det, Nej. fanns det rock? Nej, jag blir 1936? irriterad på de här grejerna. Nu vill inte jag se på de här annonserna. Nu vart jag irriterad. Nazistrock hit. Vad har ni våra lyssnare att säga om dessa journalister? För vi lyssnar ju inte på nazistmusik, någon av oss egentligen. Nej. Det är sex. Ja. Det är ingenting annat Kiss har sjungit om någonsin. Men där tycker jag att 76 är slut egentligen. Finns det någonting mer vi behöver prata om innan vi stänger för gott? Har chatten några frågor? Nej, de diskuterar om att den här Tommy Randers var lagledare för kaparna i speedway i början av 2000-talet. Ja, de skulle ha avsatt honom på en gång om de visste vad han har skrivit. För fan. Är det något mer vi har missat i chatten? Vi som sitter... Nej, Det kommer lite... Det är en bra bootlegstips där. Ja, Det kommer bootlegtips. till Johan. Det fick du bra tack för bootlegstipsen. Ja. Men Marco, Ja. blir vi någonsin klara med 1976? Nej, Jag nej inte, tror vi det. får väl fira 60-årsjubileum sen. Men jag Då är, tror då är vi, jag är 70, då är jag rätt så gammal och då vet inte jag om minnet är på plats. Men om man har arbetat ihjäl sig och allt det här. Och du är 75 då Bernt, då kanske du är skakigare och har ännu mer IT-problem än vad du har idag. Så att det kanske blir, problem. ja, då kanske det är jättesvårt. Men det är i varje fall en intressant tid där. Alltså det är det. Ja, men alla tider med Kiss är väl intressanta. 81. Det finns ingen tid som är... 81 till och med. Fast de är så dåliga så är det intressant fortfarande. Ja, det är sant. Det är det som är roliga med Kiss, att det finns ju hur mycket att prata. Har ni några frågor ni vill ställa i chatten? Passa på om framtida poddar. Eller ska vi berätta om sommarpoddarna? Det blir Men vänta, ett om antal. om det är så att ni har riktigt mycket frågor, då kanske vi kommer över 4 timmar. Det kan vi inte Det göra. kan vi inte, det dör programmet. Vi måste stänga ner innan 4 timmar. För att det blir svårt att kommentera. Tack Nej då. grabbar, snyggt jobbat som var. Ja, det var svettigt den här gången. Det var mycket bilder och sånt här och lite klipp och så. Det saknar Daniel lite, för han brukar ha lite roliga åsikter. Så att det... Men han är väl ute och äter Och Johan fisk, har varit eller? häpen utav bilderna han aldrig har sett förut här. Ja. Ja, så Ja, nu, absolut. Den absolut, roligaste absolut. häpningen kommer väl om några veckor. När Johan tappar hakan med andra klassens musiker. vem tänker du på då? Den här Black Diamond-delen när vingmutten drar igång och Johan sitter Ja, bara... det är väl Vad i nästa vecka. helvete. Nej, det är det inte. Nästa vecka, fredag, då kommer det ett avsnitt som Bernt älskar. Det är när vi kommer lyssna på den här 20 miljoners skivan. Alla låtar förutom en kommer vi gå igenom då. Så det är Vad var det ett den viktigt... hette? Cockteaser. Ja, Cockteaser hette den här. Nej, vi När söker. kommer... Nu ska vi se, nu har vi fått en fråga. Hur kommer Destroyer se ut nästa nummer? Vet vi det egentligen? Vi har haft möte.
Vad fan var det vi sa på mötet? Det kommer se bra ut. En men det- grej kommer vara unplugged. Där har Magnus djupdykt i unplugged. De som har varit observanta såg att han frågade efter det, men han fick nog inte de svaren som han ville ha riktigt. Men vadå, alltså unplugged-inspelningen eller den turnén? Unplugged-inspelning och lite om okej. den turnén också. Ja. Och sånt här. Så att jag kommer inte, det var så jävla mycket grejer. Jaha. Jaha. Ja, han titta, var proggtid. Han var en sån jävel. Då förklarar det saken. Men det här är intressant eftersom Musikens makt, det var en av de här musiktidningarna som jag inte bet. Han måste vara på nazist när det står Musikens makt. Nej. Är det inte det en Nej, nazisttidning? men Musikens makt var nämligen en progg. Det handlade om progg. Svensk progg. Varför heter det Musikens makt? Då ska de inte Därför få... att den har sitt ursprung i Vaxholm, alltså MNV. Men- Ja, men en fråga bara då, Bernt. Mm. Varför går det en journalist som skriver och gillar proggmusik och tittar Ja. på Kiss och skriver en recension? Det kan vi ställa Det ska du frågor ta om. reda på, Bernt. Du ska jaga rätt på honom och fråga ut honom. Tänk ifall Tommy Rander har checkat ut. Nej, det har han inte. Jag var nära att säga, om han har gjort det så tråkigt nog, men jag var nära att säga någonting dåligt här nu. Vilken tur att jag tänkte till lite där. Jag har ju han andra som... spelade i The Shakers också. Lite Shakers också. Jaha. Jag vet vad Kiss sa förresten. Jag tror det var Paul. Som sa att de flesta... Vad var det han sa? Att de flesta kritikerna är misslyckade musiker. Mycket. Ja, jag skulle kunna hålla med om det. Ja, men alltså det är samma sak som de skulle skicka mig på opera och jag ska recensera det. Ja, men opera är inte så svårt att recensera. Ja, men Det är rätt så... så... Nej, men det är rätt så mäktigt. Ja, men ta Det är som att skicka, jag skulle säga, det är som att skicka Jörgen Holmstedt till en Mayhem-konsert. Han skulle gå efter en minut. Ja, enligt Dr. Love så lever han, Tommy Rander, fortfarande. Han lever. Ja. Då Bernt, ta reda på det där. Jaga upp honom. Jaga honom med hög gaffel och allt möjligt. Tänk om han redan har gjort avbön och så kommer jag och... Ja, men han kan göra en avbön till och be om ursäkt för oss. Varför han tycker att vi är så dåliga. Har dålig smak Han där. är 80 bast tydligen. Ja, det låter mörkt det där. Vi får tag på honom. Va? Så att finns det några mer frågor? Då har vi rätt ut honom. Han var en proggare. Det kommer ingenting. Nej, men då tycker jag faktiskt att vi stänger, för jag ska jobba imorgon. Och sen Ja, ska jag men gå... vi ska väl påminna folk att de ska gilla, dela och prenumerera på Let Me Know-podden. Vem säger det? Är det någon som säger det? Absolut. Jag säger det. Måste vi Ja, det? du säger det var första gången du har blivit så kommersiell. Vad ville du säga då? Att, För det står i manus. ja, står det i manus? Jag har stängt manus nämligen. Det står som avrundning. Påminn alla Ja, om att gilla, Gå dela och in, prenumerera. gå in och prenumerera och gilla podden. Det är jätteviktigt så att vi kommer över 1000 Ja, vi är på 960. följare. För det står på Youtube att då kommer nästa steg. Ja, 961 är det nu. Så kom in Ja. och gilla nu så vi kommer över 1000-gränsen. Ja, så, 39 stycken till och jag heter Schwarzwald i nästa podd. här är det en som träffade honom för 2 år sedan på Speedway till. Pigg och rask var han då. Ja, men då Ställde så. du han till svars då? Och fråga varför skrev du som du var, din jävla Det proggare? är Dr. Love. Ja, Dr. Varför Love. träffade han honom för? Ja, det gjorde han inte. Är du säker på det? Varför tror du inte att Dr. Love träffade honom då? Nej, jag har träffat honom. Har du träffat honom, Dr. Love? Ja. Ja, jag har också träffat Dr. Ja, Love. Jag har jag fått, också. jag har Men fått har ett så här ni- fint märke. Ja, men har ni träffat Tommy Rander då? Inte jag. Nej, Jag skulle då bli så. arg. Men då stänger vi för idag. Ska vi göra det? Ja. Nej. Ja. Jo, Jaha. vi har legat ungefär i snitt 80 personer hela sändningen. Det är helt Ja, fantastiskt. det var dåligt för att vara en livesändning. Vi har haft livesändningar för länge då. Så för Ja, sällan. men hela tiden. Ja. Men Det- brukar inte vi ligga runt 100 i alla fall? Ja, vi har Eller? legat på 105. Vi har tappat stinget då. Vad är det som har hänt? Nej. Vi Jag får tycker- lägga jag tycker av. Jag tycker 80 Vi får i sluta. snitt.
Fan, vi har hållit på i 3 timmar. Ja, vi, får vi kommer lägga ner podden efter det här året och det här går inte. Vi lägger ner. Vi har ingenting mer att berätta. Folk har tröttnat på oss. Jag är ledsen. Ni vill Jag inte kommer höra sova mer. dåligt. Snart har jag 2 söner som kommer hem från Linkin Park. Här. Ja, Nathalie är där också. Är hon där Nej, men, också? Ja. Jag försökte faktiskt lyssna på en Linkin Park-skiva idag på jobbet. Den första som... Det går inte. Nej, det var lite svårt faktiskt. Jag gillade dem så himla mycket, men det var lite svårt faktiskt. Men det är jag gillar vissa låtar gillar jag väldigt mycket med dem faktiskt. Så att det var en av de första skivorna jag tog ner som MP3. Faktiskt, det var den. Och det var innan de var stora, för det var en arbetskollega, för vi hade internet tidigt på mitt företag där. Och han som man kan ladda ner allt, och han hade laddat ner den där, och det var innan de var stora. För sen tog det väl, kan det ha varit 3 eller 4 månader senare så var de jättestora helt plötsligt. Det gick fort. Ja. Men då tycker jag att vi tackar och så hoppas vi att alla är nöjda. Absolut. Tack för oss. Absolut. Och Tackar. simma lugnt, Ja. kissa lugnt och allt vad det heter. Och Ja. till nästa gång så ses vi inte i havet, men vi ses i en Nej. podd. Ja. Nu fick vi till det, Bert, istället Vi för att ska, du säger... är det Keep on Kissing du försöker Nej, säga? det är keep on kissing, keep on Nej. making love säger vi istället. Ah. Nej, Mycket love. Jaha, love. Johan, det där gillade Johan Wallin. Det. Han vill ha making love där. Ta det lugnt Johan, tänk på Making det. love. Vi Ta kan det lugnt här avsluta nu. med Nothing to lose istället. Ja, Ja, men det är ju Bernts favorit. Han gillar ju den. Ja, The kan back vi- way. Den kan vi diskutera fast en annan gång. Ja, det diskuterar vi. Men nu var vilket långt farväl det vart. Hej då allihopa. Och tack för att ni har följt oss ännu en gång. Tack. Ja. I nästan 4 Ja. timmar.